Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Vi på inspelningsanordningen. Och jag lämnar ordet över till advokaten. Varsågod. Tack så mycket. Ja, välkommen hit, Andrei. Welcome, Andrei. Jag skulle vilja att du först berättar om din personliga bakgrund. Var du kommer ifrån och var du har bott. Yes. Could you start by... yes. Okay. So, you know my name. I was born in formerly Leningrad, now St. Petersburg, in the Soviet Union, now Russia. My higher education, I went to school there, but my higher education was in various places in the Western Europe. I have a degree from University of Paris in comparative literature and philosophy. It's a pre-doctorate degree called in French DER. And then I went to study film in the UK. I went on to make films in Britain, arts documentaries, some fiction films, but at the time of Vladimir Putin coming to power, I became interested in political documentaries and have since been critical of the Russian government and making films such as, I made a lot of films with it, but perhaps someone heard of a film because it was in Cannes in the main program about the poisoning of Alexander Litvinenko, a Russian ex-KGB FSB agent who was poisoned with radioactive substance. Perhaps you could take a break for the interpreter. Sorry, yeah, maybe I can go on about my works. Ja, ni kan ju redan mitt namn och jag föddes i för detta Leningrad, nu för tiden så är Sankt Petersburg, i för detta Sovjet som nu för tiden är Ryssland. Och sen så när det gäller min utbildning, när det gäller min högskoleutbildning, så har jag har gått olika utbildningar i Västeuropa. Jag har ett examen från ett universitet i Paris i komparativ litteratur och filosofi. Så det här är en grundutbildning, något som kallas för DOA på franska. Sen så studerade film i Storbritannien. Och sen har jag arbetat som filmare i Storbritannien. Jag har gjort konstdokumentär. Men sen efter Vladimir Putin kom till makten så blev jag intresserad av politiska dokumentärer och jag har gjort det sedan dess. Och jag har uttryckt omfattande kritik mot den ryska regeringen och jag har gjort väldigt många filmer, men den som ni kanske känner till, som var en del av huvudprogrammet i festivalen i Cannes, var en film om Alexander Litvinenko, en före detta KGB FSB-medarbetare som förgiftades med en radioaktiv substans. Var är du verksam och bor nu för tiden? Where do you operate and where do you live? Well, it so happened that I share my life between. I'm still in the UK, where's my official residence for bureaucratic purposes. But I also spend a lot of time in Norway because the company I'm mostly working now, have been working for quite some time, is in Norway, in Stavanger. My life is very international because we basically look for work everywhere, and but yes, that I limit to that.
Ja, mitt liv, det är dels så är fortfarande min officiella hemvist är fortfarande i Storbritannien av byråkratiska skäl, och sen så har jag spenderat väldigt mycket tid också i Norge, och anledningen till detta är att bolaget med vilket jag samarbetar, med vilket jag gör filmer, är baserat i Stavanger, men annars så lever jag ett ganska internationellt liv och överallt, men det här är en kortfattad beskrivning av det här. Hur fick du... Då sätter vi på inspelningen igen. Så, varsågod advokaten. Tack så mycket. Ja, den film vi ska diskutera här idag, The Magnitsky Act Behind the Scenes. Kan du berätta om hur du fick idén att göra den filmen? Well, the idea came because I met... You understand Swedish, don't you? Yeah, well, yeah, I understand Norwegian, and it's not... Vi kanske ska översätta i alla fall. If I don't understand, I will tell you. Okay. Yeah, I will not risk misunderstandings and the risk of perjury by mistake. So basically, it's an interesting, important question, because it's the part. Whoever's seen the film, it's the part of the structure of the film that I believe my main protagonist, Mr. Browder, at the beginning of the film, and that's how the idea came, because I've read a lot about Magnitsky. I thought that he was, I mentioned the other film about Litvinenko, I thought he was a kind of another Litvinenko, and even more interesting, because Litvinenko came from the world of KGB, and Magnitsky came from the world of finance. And we don't normally associate people from the finance with heroes that sacrifice their lives, but he kind of was in that version of the events, in Browder's version, was a hero who You need to let the interpreter... Oh, I'm sorry. Jag förstår norska, och så därför som jag förstår frågan på svenska så kommer jag besvara det, men om det är någon som inte förstår så kommer jag inte att riskera att begå meningen. I alla fall, det här är en ganska intressant och viktig fråga, och de av er som har sett filmen, det följer ur själva filmens struktur, att i början så trodde jag på historien om filmens hjälte. Jag trodde på Bill Browders historia om honom. Och det var så idén blev till. Och jag hade läst mycket om Magnitsky, och jag tyckte att han var den här filmen som jag nämnde tidigare, filmen om Litvinenko. Jag tyckte att han var lite som en annan Litvinenko, och kanske lite mera intressant, eftersom Litvinenko kom från KGB-världen, medan Magnitsky kom från finansvärlden. Och i vanliga fall så brukar man inte direkt göra en koppling mellan finansmän och hjältar som offrar sitt liv för någonting. I alla fall det var den versionen som ursprungligen följde från Browder. Så finansieringen av den här filmen, hur finansierades den? Well, it's a long list, but I'll list the main financiers. The first one at least. When I say the main, I'm not 100% sure money-wise. This should ask my producer, but I certainly know the main backers. The Norwegian Film Institute, NFI, NRK, Norwegian TV, then Finnish TV joined, then Finnish Film Foundation, then FRÅN, what's the English for? I have to translate into English. The foundation, Freedom of Speech Foundation in Norway. Some regional funds in Norway, like Filmkraft and Rogaland, but importantly, not a penny from Russia, because I understand that there's some.
Ja, det här är en ganska lång lista av de som har finansierat filmen och som sagt, jag har kommit upp de huvudsakliga och det här är inte till 100% för att om ni vill veta det så får ni vända frågan till mina producenter. Men i vilket fall som helst så finansierades filmen av NFI, Norska Filminstitutet, NRK, norsk TV. Sen så var det finsk TV som blev engagerad. Finska filmstiftelsen. Sen så, och ni får be om ursäkt för att jag måste tolka det i mitt huvud till engelska. Men det är Fria Ordestiftelsen i Norge. Sen var det olika regionala norska filmstiftelser. Så det här var merparten av finansiärerna. Men huvudsaken var förstås så inte ett öre kom från Ryssland. Hur var din relation till Bill Browder inledningsvis när du började göra den här filmen? Well, I'd say we were almost friends. I mean, depending on what you define friends, but I had his personal number. We'd meet on personal occasions, not just for interviews. And I was very open. But in the film, the film itself tells a lot of answers a lot of questions. We meet and he promises to do everything to help me to make this film. And I think that was happening because I genuinely, honestly, and he's a good psychologist, I genuinely believed him and believed all the elements and facts of his story. Ja, mer eller mindre nästan som vänner beroende på hur man definierar vänskap. Men jag hade hans privata telefonnummer. Vi träffades privat. Inte bara i samband med intervjuerna. Och det var en väldigt öppet, i alla fall initialt i filmen. Men filmen besvarar många frågorna som ställs. För att när vi träffas så lovar han att han ska göra allt för att få mig och få filmen klart. Och det här liksom det är genuint och det är ärligt och bra psykolog. Och i början så trodde jag verkligen på alla fakta och alla omständigheter, alla så att säga, de elementen i hans version av historien. Jag skulle då vilja visa dig några av de partier från filmen som vi har åberopat som bevis och be om dina eller några frågor i anslutning till det. Och det första är från N2558 till N2640 i filmen. Och det har vi åberopat som bevis och gått igenom tidigare. Så först tittar vi och sedan ställer jag några frågor. Ser du bra? Yeah. Då börjar jag. The police search in June 2007 was a part of a tax evasion probe of one of the Browder's numerous shell companies. The company under investigation, Khmer, had sold $500 million worth of shares and took the profit out of the country, paying $50 million less than the legal amount of tax on it. The tax reduction scheme was thereby abused, according to the investigators. Already 3 years earlier, in 2004, an investigation in Browder's 2 other companies started. Browder was then accused of misusing tax exemptions and fabricating a letter from a government minister. Vad är det vi ser här? What is it that we can see in this Well, clip? we see
two documents showing us that at least two investigations, because I think all in all there were more, into Bill Browder's fund and system of shell companies were started in 2007 and 2004. Det vi ser här är två handlingar som visar på åtminstone två utredningar. Jag tror allt som allt så var det flera utredningar, men det här är då två utredningar som undersöker Bill Browders fonder och hans system med skalbolag då, som kommer från 2007 och 2004. Och de här dokumenten som vi ser uppvisade i filmen, hur har du fått tag på dem? Var kommer de ifrån? Are they genuine? And yeah. The documents that we can see here in the film, how did you come about them? Well, I think, first of all, I'd like to say that all documents in the film are from open sources. Interestingly, most of the documents I used are from the Bill Browder's website. Ja, först och främst så skulle jag vilja säga att alla handlingar som förekommer i filmen är hämtade från öppna källor, men det som är intressant är att de flesta handlingar som vi använder oss av i filmen kommer från Bill Browders hemsida. Och vad utvisar de här handlingarna då, de här ryska handlingarna? And what is it that we can see in these Russian documents? Well, the one on the screen now is a court case. It is an investigation. It says in Russian the decision to start criminal proceedings. Ja, det som vi ser på skärmen just nu, det är från ett domstolsärende, en utredning, och det som står på ryska är att det här är ett beslut att inleda en straffrättslig process. But okay, I have to finish. It was in the middle of the sentence. This particular one was started after 2 years approximately of a civil investigation into Browder by a tax authority. And it's very interesting that this case is actually it has a long history, because Bill Browder was then convicted in Russia 9 years later for criminal aggravated tax evasion. And one can say, so I'd like to describe it, it's directly relevant to this, and one can say, well, Russia, because he claims that you asked me about where I got it from. I said from Bill Browder's website. And why would he do it? Well, he does say, he doesn't deny there was this criminal proceedings. He claims that they were politically motivated. Okay. Well, I have to comment to that, because in 2004, Mr. Browder was a defender of Mr. Putin. I can evidence that. He was a big fan of Mr. Putin. He was inviting investors to come and invest into Russia. And importantly, not only there was a conviction in 2013 in Russia, but the European Court of Human Rights effectively confirmed, effectively confirmed that the Russian investigation was legitimate. In 2019, the European Court of Human Rights said the investigation in Mr. Magnitsky, in the same criminal case, was legitimate. Okay. I'm sorry. Ja, alltså det här var särskilt någonting som startade senare. Alltså det var ungefär 2 år senare som det hade gjorts en civilrättslig utredning som tittade på Bill Browders förehavande, och den här utredningen leddes av skattemyndigheten. Och vad som är väldigt intressant med det här fallet är att det har en väldigt lång historia, för att Bill Browder blev ju dömd i Ryssland 9 år senare för grov skatteundandragande. Och det som han påstår, alltså jag har ju sagt det tidigare att handlingarna som jag uppvisar, de har jag ju fått från Bill Browders hemsida, men
han nekar ju inte till att han har blivit föremål för en brottsutredning i Ryssland, men hans påstående är ju att den här brottsutredningen har varit politiskt motiverad. Och man kan gå tillbaka och se historiken. Så 2004 så var ju Bill Browder väldigt positivt inställd till Putin. Han var stort fan av honom. Han bjöd in en investerare för att investera i Ryssland. Och det var ju inte bara så att han blev dömd. Han blev ju dömd 2013 i Ryssland, men sen så togs det även upp av Europeiska mänskliga rättigheters domstolen, Europadomstolen, som då i stort sett bekräftade då att den här ryska utredningen som hade bedrivits, att den var legitim. Och sen 2019 i Europadomstolen så sa man ju att utredningen av Magnitsky, som då var samma ärende, att även den var legitim. Så nu ska jag visa ett annat avsnitt av filmen. Det är Ja, förlåt. Jag tror bara att det vore jättebra om vi har lite kortare avsnitt så att tolken får göra sitt arbete. Jag förstår det. Jag förstår att det är svårt och man har väl börjat prata, men försök att göra lite kortare avsnitt så hinner tolkarna med bättre. Förlåt. Nu ska vi titta på avsnitt N2720 till N2755 som vi också har åberopat som bevis. Och här är då en beskrivning av hur den här husrannsakan i juni 2007 gick till. Och nu visar jag det. In reality, not only did the search involve no machine gun wielding commandos, a woman officer was in charge, and I found no evidence of violence Browder claimed had been used against his employees. There was no trace of a lawyer by name of Viktor Poryugin, allegedly beaten up during the raid, while his picture in Browder's presentation was that of an American human rights campaigner beaten up during a street protest in 1961. Segregation must be stopped. Vad är det vi ser här? What is it that we can see here? Well, we first see and hear my attempt about a little scene about my attempt to find what happened, because Mr. Browder claims very dramatically that his officers were raided by 25 officers, and who, among other things, brutally beat his lawyer. Well, I found that, as far as I understood, that was a fairly normal search, of which there were, dozens, many basically, in Moscow regularly. It was led not by a brutal Russian man, but a lady police woman, and I couldn't find a trace of that lawyer. And when I matched the picture, his picture, he turned out not to be a Russian lawyer, brutally beaten by the Russian police, but an American civil rights defender, brutally beaten by the American police. Ja, det som vi först ser och hör, det är ju mitt försök att klargöra vad det var som egentligen hände. För det som Bill Browder påstår, det är ju väldigt dramatiskt. Det är att hans kontor blev utsatta för en razzia. Det var 25 poliser inblandade i detta, och de misshandlade då hans advokat på ett mycket brutalt sätt. Och så vitt som jag har lyckats utröna så var den här husrannsakan väldigt normal. Den är av samma typ som utförs regelbundet i Moskva. Dussintals av sådana här husrannsakningar utförs, och det var inte en insats ledd av en mycket brutal man, utan det var en kvinnlig polis som var ansvarig. Och sen hittade jag inga spår på den här advokaten då, som det påstås hade blivit brutalt misshandlad. Och när jag försökte matcha upp bilden som anges på honom, så
upptäckte jag att det är inte en bild på en misshandlad rysk advokat, utan det är en amerikansk person som var aktivist för medborgerliga rättigheter som hade misshandlats av amerikansk polis. Den här husrannsakan i juni 2007, enligt det där dokumentet som du visade upp, vad var anledningen till den husrannsakan? Var det den här 230 miljoner kuppen? So, yeah, well, I think I understood it just to make sure. So this search that was carried out in June 2007, according to the document shown here, what does the document state was the reason for conducting the search? Was this 230 million affair? Yeah. The document we see, as far as I remember, is the transcript of Magnitsky's interview by the police. And the reason why I thought that was one of the first documents which kind of puzzled me, because Mr. Browder claimed that Magnitsky was a whistleblower, that he went proactively to the police to report on the police about the $230 million tax fraud. And I simply didn't find the names of those police officers who Browder said Magnitsky exposed. You see, I mentioned that you can find these documents on Bill Browder's website. So I actually wonder why other journalists before me, even Russian journalists, by the way, didn't discover that. The way it's presented, you have the little English write-ups explaining the document for you in English. So most people, that's what most people read. You know, these are quite long, and you have to know the language, but also basically people find it boring. It's very technical. I can explain to you very, very technically what it's about, but it's certainly not about $230 million fraud. And the names, amazingly, and Browder says Magnitsky accused us, and that's why he was killed, by the same people. But and we have those names in the English write-ups, but the names are not in the Russian original. Ja, det här handlingen som vi ser på skärmen nu, så vitt jag minns så är det här förhörsprotokollutskrift när Magnitsky blev förhörd hos polisen. Och det här var en av de första handlingarna som förbryllade mig, för Bill Browder säger att Magnitsky var en visselblåsare, att han väldigt proaktivt anmälde brottet till polisen gällande det här skattebedrägeriet på 230 miljoner US-dollar. Men jag kunde inte hitta de här namnen på de här poliserna som Bill Browder påstår att Magnitsky hade avslöjat i den här anmälan. Och jag sa ju det förut att de flesta handlingarna hittade jag från Bill Browders webbsite, och det här föranledde ju mig att ifrågasätta varför andra reportrar och journalister och även ryska sådana inte hade gjort den här upptäckten. För det man ser här är ju att det här är ett dokument på ryska, och sen finns det engelsk text ovanpå som liksom förklarar vad det står i handlingen, och det är ju det som de flesta personer läser, de här engelska avsnitten, för att det här är en väldigt lång handling, den är på ryska, den är rätt tråkig, den är väldigt teknisk, och jag kan förklara rent tekniskt vad handlingen säger, men den handlar verkligen inte om de här 230 miljoner US-dollarna som Bill Browder säger att Magnitsky framförde anklagelser mot vissa personer, och sen blev han också dödad av samma personer. Och det här är liksom information som finns i den engelska texten, men det står inte att finna i de ryska originalhandlingarna. Vi ska titta då på att ett avsnitt till här av filmen, 1.11.56 till 1.14.15, och det handlar om att den här kuppen på 230 miljoner dollar polisanmäldes redan i april 2008 av en kvinna. Jag ber dig titta bara in, så ska jag ställa några frågor sen.
$230 million fraud. And look, in September, 2 weeks before Magnitsky's police questioning, a newspaper reported on that $230 million tax rebate fraud and the police probe into it. In another publication, a Moscow police officer described how his investigation into the fraud started following a crime report by a female citizen on the 9th of April 2008, 6 months before Magnitsky's October questioning. I didn't trust Russian investigators, but I found the citizen's name, Rima Starova, in other Russian sources. I found nothing about Starova in English, but then I tried Bill Browder's Hermitage website, but not the one you can click now, but the version dating back to the time of Starova's complaint when Magnitsky was still alive, free and unknown. And bingo! There she was in the Hermitage press release, which corroborated basic facts in the Russian sources. April 2008, Ms. Starova filed a criminal complaint with the Russian Interior Ministry in Kazan, falsely accusing representatives of HSBC companies of the theft of state funds. Mr. Browder's companies were a part of the financial empire of HSBC, Europe's biggest bank. Who is this person who reported the crime first? Rima Starova became a figurehead director of Browder's companies after they were used to return $230 million in the tax rebate fraud. Hired to front the liquidation, Starova broke the rules of the game for some reason and reported the scam to the police. She accused these people. Hermitage. Hermitage, HSBCs and Bill Browder's companies. This obscure lady reported the crime. Så nu är vi i tiden april 2008 och vad är det du visar oss här? So now we're looking at April 2008. And that's because you asked something before. I'll just explain what we've seen. Ska jag bara förklara någonting till? Ska jag förklara vad vi vill se? Well, yes, we are in April 2008, and we also saw a newspaper, but both of them, several newspapers, but both of them, the media and the report by this lady happened before what Browder alleges as Magnitsky's whistleblowing. As I said, we don't have time for me to explain what are in that transcript, because Magnitsky talks about a lot of... He doesn't mention those policemen who Browder says he accused and exposed. But he mentions various things. But he's certainly... he does mention, but in the context, in a totally different context, he does mention that there was this tax fraud without mentioning the sums. But he does that not as an accusation, that's Browder's version, because that's already in the open. He has to, he answers police investigators' questions. And he certainly does it when this is already a public knowledge. Newspapers write about it. That's in the autumn. But in April, a lady, she's officially a director, but one of those figurehead directors who basically front shell companies. As I say, for some reason, which I don't know exactly why, maybe she got afraid, but she reported to the police and accused the original owners of the companies which received the $230 million, meaning basically Mr. Browder's people. She didn't mention Mr. Browder himself, but he mentioned the legal owners at the time when Browder controlled
the companies. That's what her complaint, criminal complaint says, basically. So in other words, the people who control the companies, when Browder, he doesn't deny, control those companies because the tax refund went to those companies. No one denies that. Browder says they were stolen by someone else. But that lady says, okay, those companies are the owners, Browder's people, were in charge, and they are guilty. And she reported it in April 2008, well before the alleged whistleblowing report by Magnitsky. Ja, alltså det här är ju april 2008 och vi kan också se, det var också något som gick att se i tidningar, alltså i tidningen här och i flera tidningar, men både när det gäller det som rapporterades i media och det som ingick i den här brottsanmälan som den här kvinnan gjorde, det är alltså saker som hände innan Bill Browder påstår att Magnitsky blåste i visslan. Vi har inte tillräckligt med tid tillgängligt nu för att jag ska förklara vad som står i den här transkriptionen. Men de här poliserna som Bill Browder säger utpekades och sedan anklagade, de omnämns inte här till polisen. Men det som dock omnämns i det här sammanhanget, men i ett annat sammanhang, är ju det här skattebedrägeriet. De nämner inte det exakta beloppet och de nämner inte som anklagelsen framställdes i Bill Browders version. Men det här är ju någonting som diskuteras öppet. Den här kvinnan man svarar här på frågor hos polisen och det här är någonting som inträffar när det här var offentligt känt. Det här är någonting som skrevs om i tidningarna och då på hösten. Men nu är vi då i april och då så kan man titta på de här officiella till namnet direktörerna för bolagen, för skalbolagen, alltså målvakter för skalbolagen. Vi vet inte anledningen till varför den här kvinnan gick till polisen och gjorde den här brottsanmälan. Kanske kände hon rädsla, men hon vände sig till polisen och hon utpekar då de ursprungliga ägarna till bolagen. För det var ju de här ägarna som mottog den här skatteåterbäringen på 230 miljoner US-dollar, och de här ursprungliga ägarna, det var ju Bill Browders människor. Och hon nämner inte specifikt Bill Browder, men hon nämner de legala ägarna under en tid då Bill Browder faktiskt hade kontroll över företaget. Så i anmälan hon gör så pekar hon ut de som kontrollerar bolaget. Och det här är ju inte någonting som Bill Browder heller förnekar, att de här skattepengarna återfördes ju till det här bolaget. Alltså Bill Browder påstår ju att de stals då av någon annan istället. Men den här kvinnan, när hon pratar med polisen, hon säger att det är de ansvariga ägarna som bär skuld för detta, det vill säga Bill Browders människor. Och det är det hon säger när hon gör sin brottsanmälan i april 2008. Långt innan det att Magnitsky blåste i visslan. Får jag bara fråga tolken innan vi går vidare. Behöver vi ha lite till tolken alltså, eller tolkarna, behöver vi ha lite kortare avsnitt eller? Some shorter sections. Det går bra. Det går bra. That's fine. Thank you. And I listened very carefully. I mean, I'm sorry again, but yeah, I think you were absolutely. Thank you. Ja, jag ville bara höra om det. Men fungerar det bra för tolkarna så fungerar det för oss. Det är bara we will let you know if it. Ja. Så, varsågod och fortsätt, advokaten. Ja, vi ska nu förflytta oss till mars månad 2009 och titta på 2 avsnitt av filmen. För det första avsnittet är 1:14:50 till 1:15:10.
och det andra är en 1523 till en 1541. Och jag visar det nu i ett sammanhang, men jag stänger av ljudet i den delen vi inte åberopar filmen. So I will show you both clips, but I will not have the sound on. Primecrime.se. That we have introduced as evidence. Armitage at first kept the record of Starov's report of the tax rebate fraud as of a false accusation against them. The story of Magnitsky, the whistleblower, didn't yet exist, even if he was already in prison. Then in March 2009, the mention of Starov's report disappeared from the Hermitage website. It is at the same time, at any rate, that Magnitsky started to be portrayed as an analyst, not yet a lawyer, who discovered the $230 million fraud. Thus, Magnitsky, the whistleblower story was born 9 months after his first alleged accusation of the police. Så vad är det du berättar om? Vad hände i mars 2009? So what are you telling us here? What happened in March 2009? Yeah, well, after my long monologue, I just want to remind you that I found this information about this lady in Browder's, you saw it, but I repeat, on Browder's in Browder's own press release, which he then removed, but it can be found in the Wayback Machine. So, ja, efter den väldigt långa utläggningen jag höll tidigare så vill jag bara påminna om den här informationen när det gäller den här kvinnan som gjorde anmälan, att den informationen hittade jag på Bill Browders webbsida, en pressrelease som låg där, men den har senare tagits bort från hemsidan. Och när togs den bort? And when was it removed? Yeah. Well, it was about, my film now has better memory than this is my memory in a way. I think in March, in March that year, 2009, isn't it? Ja, så just nu så tror jag att filmen har bättre återspegling av mina minnesbilder. Det är liksom mitt minne på något sätt som har fångats av filmen, men jag tror att det var då i mars 2009. Och då togs alltså den här kvinnans uppgiften om kvinnans polisanmälan bort från Bill Browders hemsida. Yes. Yes. Och samtidigt lanserade han någon annan historia. Exactly. I think you see what he wrote. He didn't write anything nice about the lady. He said she falsely accused them. She's a bad woman. She's a bad Russian. The reason he removed is not because she's suddenly good or he changed his attitude. By the way, when I interviewed him and I asked this question, who's that lady? He became very nervous and said, oh, it's some sort of Russian criminal. So the reason he removed her, that accusation of the lady, is not because she suddenly became good. No, it's the story which changed. He started presenting Magnitsky as a whistleblower, meaning that he was the first to announce, discover, report the $230 million tax fraud. That's why she was removed. And since then, you can trace back the international media, and you start noticing that from about that time, Magnitsky was mentioned as a whistleblower. Ja, alltså precis. Det är ju vad han skrev. Alltså det var ju inte så att han skrev någonting trevligt om den här kvinnan, utan det han skrev om henne var ju att hon falskeligen hade anklagat dem. Så han sa att det här var liksom en dålig kvinna, en dålig rysk kvinna. Så anledningen att den här informationen tog bort från sidan var ju inte att han plötsligt tyckte att hon var bra på något sätt. Men jag intervjuade ju honom senare om den här kvinnan och då frågade jag honom, vem är hon? Var han väldigt nervös och svarade att hon är en rysk brottslig
person. Så det var ju inte alls det att han tog bort de här uppgifterna för att han plötsligt tyckte att hon var bra. Utan anledningen att uppgifterna togs bort var ju att berättelsen ändrades i det här läget. Det var ju då han började presentera Magnitsky som en visselblåsare, som den personen som först uppdagade detta och anmälde då den här stölden på 230 miljoner US-dollar. Och det var ju därför som de här uppgifterna togs bort. Och sen om man går tillbaka och spårar tillbaka i internationell media så kan man ju se att det här skedde från den tiden som Magnitsky blev omnämnd som visselblåsare. Men är det riktigt att Magnitsky arresterades på hösten 2008? I don't think Magnitsky was arrested for $230 million fraud. He was, I believe that he was arrested for, in the course of one of those investigations, earlier tax evasion. But in the course of his imprisonment, the Russian police started to question him on the $230 million fraud. But the arrest itself, and I repeat, which the European Court of Human Rights said was legitimate, was about the earlier tax evasion investigation. That's why the European Court of Human Rights could look at the something that was concluded as an investigation. Jag tror inte att han blev gripen på grund av de här 230 miljoner dollar, utan han blev gripen i samband för de här tidigare utredningarna, de här tidigare skattebrotten. Och medan han satt häktad så småningom så började ryska polisen ställa honom frågor om de här. Gripandet hade att göra med de tidigare misstankarna av de tidigare skattebrotten och Europadomstolen har ju bekräftat att hans gripande var berättigad. Det var ett avslöjande ärende och gripandet var berättigande eftersom han greps i samband med utredningen av de tidigare skattebrotten. Och du har ju intervjuat hans mor om orsaken till att Sergej Magnitsky avled. Och Yes. även tittat i ryska dokument, va? Which document? Vilka då? Dödsattest. Okay. Yes, I interviewed Magnitsky's mother, and my main question was who she blames for his death. And she said very clearly the doctor. She named the doctor. So that was one of my early question marks. How come if she? By the way, I interviewed her in Mr. Browder's office in London, not somewhere where she could have been pressurized by the Russians. So she clearly said the doctor, and I kept hearing that Magnitsky was brutally beaten to death. Quote from Browder. How come the mother sitting next to Browder's office is telling me that the doctor is to blame? So there is a document which is, I think, is also on Bill Browder's website, which is translated as death certificate. In fact, it's not technical death certificate. It's in Russian it's called akt. Meaning act, meaning sort of an immediate report. When someone dies in prison, they issue this report. But even in that report, it says that the cause of death is not violent. Ja, jag intervjuade Magnitskys mamma och jag ställde för frågor till henne vem det var hon klandrade, vem hon ansåg vara ansvarig för hans död. Och hon sa väldigt tydligt att det var läkaren och hon namngav honom. Och det här var en av frågorna som väcktes hos mig ganska tidigt. Och förresten så jag intervjuade henne på Bill Browders kontor i London, så det var inte någonstans där hon kunde ha utsatts för påtryckningar från ryssar. Och det har jag sagt, och det här är ett citat från Bill Browder, att Magnitsky blev brutalt
misshandlad till döds. Och så det så varför säger hans mamma på Bill Browders kontor att hon tycker att det är läkaren som ansvarar för hans död. Och sen så den här handlingen som också finns på Bill Browders hemsida, den har översatts som dödsattest. Men rent tekniskt så är det inte det. Det är inte en formell dödsattest. Det är någonting som på ryska kallas för akt, som är samma sak som en akt. Och det är en handling som en rapport som man skriver omedelbart när någon avlider i fängelset eller på ett häkte. Och i den här rapporten så står det inte att han dog till följd av våld. Sen har du också i Moskva, förstår jag, intervjuat en av de påstådda en av de personer som Bill Browder pekar ut som skyldiga. En ryss... Karpov, ja. Och jag visar inte upp det nu, men vi har åberopat det. Karpov har med sig en pärm med papper. Och vad visade han upp för dig? Yes, he showed me... well, he showed me a number of documents, but basically I think all of them contradict Bill Browder's story, but the one which is simpler to explain now, we're running out of time, was a document which shows that he bought his relatively expensive flat. Yes, Moscow property is expensive. In 2004, it was bought, as they say in England, off plan, so it was being built. And he probably paid by installments or whatever, but you know, Browder, it's psychological and emotional arguments are very important in Browder's story. He says, look, these simple Russian cops, they own so much money, so much property, and his flat, maybe at the time of the fraudulent tax refund, maybe it cost you know, almost $1 million. But when he was buying it a long time ago, it was, first of all, it was much less, and secondly, he bought it well before the crime. Ja, han visade mig en ganska stor mängd handlingar, och i princip alla av dem förkastar Browders historia, men en handling, och det är kanske enklast att förklara eftersom det är lite tidsbrist, så är det en handling som förklarar hur han kommer till en dyrare lägenhet, och som sagt, bostäderna i Moskva är dyra, hur han kom över sin lägenhet i Moskva, och den köpte han 2004. Han köpte den fortfarande från alltså byggnadsstadiet när huset var i processen att byggas. Han troligtvis köpte den på avbetalning och så vidare. För att det som är viktigt i Browders historia är de psykologiska och känslomässiga argumenten. Han säger, titta, här har vi de här enkla ryska snutarna som har köpt fastigheterna som har köpt, som kostar otroligt mycket pengar. Men den här lägenheten som han köpte då, han köpte det långt innan, den här lägenheten som han köpte efter att det här skattebrottet har begåtts vid den tidpunkten, så var den kanske värd 1 miljon. Men så när han de facto köpte lägenheten så var den värd mycket mindre, och också, vilket är viktigt, var att han köpte den här lägenheten långt innan ett brott blev begånget. Hur reagerade Bill Browder när han fick höra den här versionen som du nu lägger fram? Well, first of all, he reacted before the film was completed. He reacted to my interview, because if you see, I asked him some very polite, by the way, but so I was very surprised when he walked out and accused me of whitewashing the Russian government. And so soon afterwards, before the film was completed, he wrote letters to the
commissioning editors and the bosses of the media organizations which supported the film. And I want to point out that the film was completed, I'd say about a third or quarter of the budget was still being spent. So the people who in control of financing did not think that those letters had any merit. Simply because, especially, by the way, I forgot to mention the French-German TV channel, the largest public channel in Europe, Arte. They worked especially closely with me, the people from TV, not my producer, but the people from TV, and they saw that I was absolutely sincere and just doing my job in investigating, and so they disregarded this first wave of threats. When they didn't disregard, in particular that very channel, he asked me and the European politicians to stop the screening of the film in the spring 2016, and from then on, Browder's sort of campaign against the film started to succeed. Because he threatened, and as the boss of ZDF, which is part of Arte, told me on the phone. It was five minutes before the screening was to start. Andrei, and they usually call her, and he calls up, Andrei, please don't do it. Browder threatening us with hundreds of thousands or maybe millions of euros. That's what it would cost us. Quote. Ja, han reagerade först och främst så reagerade han innan filmen blev klar. Han reagerade redan medan jag intervjuade honom. Och jag var väldigt trevlig när jag ställde frågor till honom. Men han stormade ut och sen så började han anklaga mig för att jag försöker få den ryska regeringen att framstå i ett bra dager. Och sen så innan filmen var klar så skickade han brev både till redaktörerna för filmen men också till cheferna för de här mediebolagen som har producerat filmen. Och vid det här stadiet så var det fortfarande en tredjedel, kanske en kvart av budgeten som skulle användas. Och de här personerna som finansierade och som stod för finansieringen av filmen, de tyckte att hans brev eller hans skrivelser saknade grund. Just det, en sak som jag glömde att omnämna, den största public service tv-kanalen, den fransk-tyska tv-kanalen Arte, som han också vände sig. Och de tyckte att jag hade agerat på ett absolut korrekt sätt, att jag var helt uppriktig och jag gjorde mitt jobb. Så därför så bortsåg de från den här första vågen av hot från Browder. Däremot det som inte de kunde bortse mot är hans påföljande kampanj där han bad både de här medieföretagen och europeiska politiker att stoppa visningen av filmen. Det här var under våren 2016 och den här kampanjen var lyckad. Och jag kommer ihåg hur chefen för ZDF, som är en av delägarna i Arte, han som ringde mig kanske 5 minuter innan filmen skulle börja, och han sa Andrei, och i vanliga fall så är man formell och man kallar varandra för herr och så vidare. Men här så kallar han mig för Andrei och han uppmanade mig att inte göra det, och sen sa han citat att Browder hotar oss och det kommer kosta oss 100-tusentals euro, kanske miljoner euro om filmen visas. Nu har det gått 6 år sedan du gjorde filmen. Har Bill Browder någonsin presenterat
fakta, bevis som visar att det du har skildrat är felaktigt? Well, I would always welcome, and I sent all kinds of signals to him and his people through at various occasions that I'm open for a debate with him, but it never happened. I get smeared in the press, and not only by him, by the way. And that's the saddest thing. Frankly, I think it's not the Russian problem. It's not a Russian affair. It's an affair of anymore, because it's important to debate. People can make mistakes, and if someone proves I'm wrong, I'm ready to accept. But there was never an opportunity. And by the way, when the TV channels didn't show the film, they all presented very different. Because I told you, they didn't realize the scale. They didn't realize maybe who Browder is actually and what kind of connections he has. Mysteriously, I think. But when they realized that their arguments were all very different. For example, and our court said, "Sorry, Andrei, we cannot. We don't have the capacity in an investigative unit. We don't have a capacity to fact check your version." What an argument is like this when you cancel a film? And the French-German channel said that, well, I got access to Browder on a false pretense. You see, they're very different arguments. Why not show the film on a false pretense? Because Browder said, Browder basically said, Andrei told me he was going to, create a positive picture of Magnitsky. And, and of me, whatever, I don't remember exactly, but basically, what kind of investigative journalism, if you have to in advance, and by the way, I never promised him that, but that was the argument of the TV channel not to show it. So what I'm getting at is that no open debate has ever happened over the facts, just over the policies. Oh, this is Russian propaganda. Oh, this is, how or emotionally, how dare you? Magnitsky is dead. How dare you? Alltså, det är något som jag nästan skulle välkomna. Jag har skickat signaler till Browder och till hans folk genom olika kanaler att jag var öppen för en diskussion, för en debatt, men det är något som aldrig hände, utan det som händer är att han, och inte bara han för den delen, kastar mig i pressen, och det här är det visar att det här är ett problem. Den här affären är större än en rysk affär. Det går utöver detta, bortom och längre, och det är ganska viktigt, för att det är klart att jag menar, om jag har fel om någonting och någon påpekar med fakta att jag har fel, så är jag beredd att acceptera det, men inget sånt har jag någonsin framfört. Och när filmen stoppades från visningen på de olika tv-kanalerna, så var det, eller i början när filmen gjordes, så sa de här företrädarna för tv-kanalerna att de mystiskt nog inte riktigt visste vem Browder var. Men sen när de insåg vem han var, så blev argumenten lite annorlunda, än så att vi har inte kapaciteten att faktachecka, att utreda sin version av berättelsen. Och vad är det här för argument när man stoppar en visning av en film? Den här fransk-tyska kanalen sa att jag fick tillgång till Browder under falska premisser, och det här var deras argument för att inte visa filmen. Browder sa att Andrei har berättat för mig, och att han skulle, alltså att jag skulle då beskriva Magnitsky och kanske honom i ett positivt dager, vilket jag skulle aldrig göra med förväg, och det var inte något som pratades om, för att vad för sorts utredande journalism är det när man utlovar det här till ditt intervjuobjekt. Så
Argumenten tv-stationerna har, eller tv-kanalerna har använt var inte, det var inte någon öppenhet, utan det var inte någon debatt, utan man hänvisade till policy, att det här var rysk propaganda. Just det. Och sen så började man använda känslomässiga argument och säga Magnitsky är död. Hur vågar du, han är död? Men min fråga var, har Bill Browder på de här 6 åren presenterat ett enda fakta som visar att dina fakta är felaktiga? Did Browder in the 6 years present a single fact which would refuse the facts presented by you? Yeah, okay, I'm sorry, yes, I thought you meant to me in a direct debate. As far as I know, no, he was just repeating his version, and which is obviously, you know, where can I see whether he did or not? Only in the media. In the media, he did not. In the media, he just kept repeating his old story, and occasionally mentioning me and dismissing it as, you know, once he said it's an FSB version of the event. So that's it. Yeah. Nej, alltså jag trodde att frågan gällde om han gjorde det direkt till mig, men nej, alltså han uppträdde i media, han repeterade sin gamla versioner. Som jag inte har någon kontakt med honom så kan jag bara se hans uttalanden i pressen, men där så upprepar han den gamla versionen av händelserna, och ibland så omnämner man mig med och förkastar liksom mina argument. Någonstans har det sagts att det här är FSBs version av det som inträffade. Och vad är FSB? Sorry, FSB is the new KGB. If you know, or shall I explain KGB? FSB är den nya KGB. Ska jag förklara vad KGB är för något? Nej. Well, it's sorry, yes. Och sista frågan här. Jag har ju skickat första avsnittet av Uppdrag granskningsprogram till dig. Har du tittat på det? Yes. Have you watched it? Yes, I did. Och hur är din kommentar till deras faktabas för sina påståenden? Well, it's you know, between us journalists, it's supposed to be not ethical to criticize each other too much, but this is a serious occasion, so I'll be honest, and I think there are several elements which I thought were problematic. The main two were the Magnitsky case itself, which I'm, for better or worse, a specialist. And I heard they watched my film, and again, you know, I don't know what they didn't find correct, but that's another story. But they took Browder's version for granted, and you know, as I said, people can make mistakes. This is a very complex case, by the way. You know, it's a Russian case. You know, you really have to have energy and to dig in. But there's one thing what anyone I think should be able to do is to see that Mr. Browder is a hedge fund manager, and as I said, by the way, he was Putin's fan. And apropos me being a Russian, at the time when Mr. Browder was praising Putin and inviting investments in Russia, I was making films about Chechen war and about, you know, murdered Chechen children by Russian helicopter gunships. I didn't hear of a Browder human rights activist at the time. He only became interested in human rights after he was accused of tax evasion. And this, anyone can notice. This is a very simple timeline. It's all out there. His praise of Russia and in The Economist and other Western publications. How can one not notice that he has a vested interest, that he's a party to this, that this is an alibi, this whole business, including human rights, I'm very sorry to say, because these are separate, you know, we're all for human rights, but financial fraud and human rights,
have nothing to do with. I mean, they're only connected if you want. Vi talar om programmet. Yeah. Yeah. Oh, sorry. Yes. So I'm sorry. Yes. Yeah. Yeah. Ja, alltså oss journalister emellan så är det inte särskilt etiskt att kritisera varandra allt för mycket. Men eftersom det här är en seriös, en allvarlig sak så måste det vara ärlig. Och jag finner flera element i det här programmet. Och dels är det Magnitsky-affären i sig själv, och jag har blivit, på gott och ont, har jag blivit en expert på den här affären, och jag vet att de har ju sett filmen. Jag vet inte riktigt vad de har för motargument mot det som jag uttryckte i filmen, men i vilket fall som helst, de har accepterat Bill Browders historia. Och folk, som sagt, folk kan göra fel, men det här, ni måste veta, det här är ett komplicerat fall. Det är ett ryskt fall, och man måste ha otroligt mycket energi för att kunna liksom gräva sig ner i det här ärendet. Men i vilket fall som helst, så oavsett vilket, så vem som helst kan se att vem Bill Browder är. Han är en fondförvaltare för en hedgefond. Han lovprisade, han har varit Putins fan. Han sjöng honom lov, och det här förresten, medan han lovprisade Putin så gjorde filmer om kriget i Tjetjenien, hur ryska beväpnade helikoptrar mördade barn i Tjetjenien medan han sjöng Putin lov. Så han är ju inte, Browder är inte någon människorättsaktivist, utan det är ju något som han har blivit efter de här anklagelserna, efter de här skattebrotten. Och det kan ju vem som helst notera. Det finns en väldigt klar tidslinje där han sjunger Putin lov i The Economist, i andra västerländska medier och så vidare. Så det här, hela den här historien, det är för att skapa alibi. Det handlar inte om människorättsaktivism för hans del. Och alla vi tycker att mänskliga rättigheter är jättebra. Men som sagt, skattebrott och människorättsaktivism går ganska illa ihop. Och det finns ju ingen länk mellan dessa två koncept. Yeah, I'm sorry. I did stray. I apologize. Got a bit emotional. But just very briefly, the two elements: Magnitsky case, which is taken for granted, Browder's version, and the money tracing, which I also mentioned already in my film, and both are problematic because money laundering is legalizing proceeds of a crime. So I think people who who tell a story of a money laundering, yeah, and for me, I'm sorry, it's a déjà vu because it's a technically well-made film, okay, but I've seen it in different versions many times. Money tracing from Magnitsky case. It's a déjà vu for me from 2013. In various publications, films, there's now a case in Canada where a victim of Browder sues CBC, a Canadian TV company, which basically repeated the same story. And so the Magnitsky case, and you didn't ask me about where the because there's a case in the film. There's another money laundering basically case, which is not my footage, which is a footage from America, from New York. It's another money laundering case, and we see the lawyers of another victim of Browder questioning Browder, and under oath he looks very, very sheepish and tells a very different story. But basically, I think the colleagues who investigate this should have seen this whole context, that it's not anything new, and
So for me, it's problematic. You know, I'm sorry, colleagues, but it's problematic. And by the way, in that case, the case you see in the film, the Browder's victim, the court, it was U.S. against Prevezon, his company. The case was settled, no guilt admitted. The same thing happened in Switzerland. So after 10 years, after years and years and years of investigation, criminal investigation, the case is dropped. What does it tell us? And it's the same, it's a version of a money tracing he peddles every time. Förlåt, jag blev lite känslomässig och hamnade på ett sidospår. Men så kortfattat, det är ju två saker som är problematiska. Dels är det själva Magnitsky-affären och sen så är det den här när man försöker spåra pengarna i det här programmet och penningtvätt. Och båda sakerna är problematiska för att penningtvätt, det är när man försöker legalisera utvinning av brott. Och när jag ser den här utredningen om penningtvätt så blir det, för mig så blir det som en déjà vu-upplevelse. Det är något som jag har sett tidigare i olika sammanhang. Och jag ser i min film, det finns element som inte kommer från min film, utan det är från en annan film från 2013 som har gjorts i USA, i New York. Det är en film om Kanada där ett annat offer för Browder har stämt CBC, det kanadensiska företaget. Och hela den här historien upprepar sig och igen och visas om igen. Så förlåt, New York-filmen är då en annan film med ett annat för Browders agerande, där Browder förhörs av jurister under ed och han har ganska fåraktig uppsyn när han berättar sin syn på saken. Så det här är för mig så är det är någonting som är ganska gammalt, det är inget nytt och det är något som används tidigare. Och det här är ett problem. Just det här målet i filmen, det här är vad som Browder var inblandad i. Det här är i USA mot Prevezon som är hans företag. Och där så förlikades de. Och samma sak hände i Schweiz efter en utredning av 10 år. Så det här är år efter år av brottsutredningar och ingenting händer. Allting kommer till samma resultat och det är en historia som han berättar, han Browder berättar om och om igen. Alltså att den här versionen av spårande av pengar är en version som han säljer om och om igen, och de kollegorna som utreder det här ärendet, de vill titta på hela sammanhanget. Det är inget nytt som Klar. Tack. Inga frågor. Inga frågor. Nej. Ja, Robert, Kit, när började du arbeta på banken? Och då menar jag både Hansa Bank och det som sen blev Swedbank. I mean Hansa Bank, which later became Swedbank. Yes, I started to work in Hansa Bank, or to be precise, Hansa Investment Funds, which is the subsidiary, already back in 1998. Ja, jag började jobba på Hansa Bank, eller för att vara lite noggrann så heter de Hansa Investment Fund. Det är en filial och det var 98 som jag började där. Går det att skruva upp ljudet lite i högtalaranläggningen? Jag tycker att det är... Oh, we have to adjust the volume. Så, får vi se om det räcker. We'll see if that's enough. Ja, och när slutade du på banken? And when did you stop working there? I stopped working in the summer of 2019.
Jag slutade där under sommaren 2019. Och under den här tiden du har arbetat på banken, kan du översiktligt redogöra för vilka olika positioner du har haft på banken? Yes, when I joined in 1998, I joined into the fund management company, and I was in the fund management business. Then I, for 3.5 years, left Hansa Bank and rejoined in 2003, also in fund management business. I was in charge of managing Crimecrime.se. Alltså när jag började då 98 så jobbade jag inom fondförvaltning och sen lämnade jag faktiskt banken. Jag jobbade någon annanstans under 4,5 års tid. Sen när jag kom tillbaka, då var året 2003. Och då jobbade jag också inom fondförvaltning och närmare bestämt så var det pensionsfonder. And I continued in that area in the bank till 2010 when I was successfully competing to the position of head of corporate banking in then Swedbank already in Estonia. Jag jobbade kvar inom detta område till 2010 tills jag då fick en anställning som chef för företagsbankrörelse som då var Swedbank i Estland. And then in beginning of 2015 I was appointed as a country manager and chairman of the board of Swedbank AS. Wait a second, you were appointed? 2015. Yes, and you were appointed as what? As the country manager and CEO of the Swedbank in Estonia. Och 2015 så fick jag rollen som vd och landsansvarig då inom gruppen för Swedbank. Så ett ögonblick bara, vi ska bara kontrollera att det är Puck Ekstam här nu som vi har. Jag är väldigt ledsen, jag trodde det var 9:30. Jaha, det är lätt hänt. The interpreter has arrived. She thought that we would start at 9:30. Försök få tiden att gå. En ordningsfråga här bara där. Hur tänker ni när det gäller att när ni delar på tolkuppdraget? Vill ni bytas av efter en viss tid eller så? Så att, ungefär var 20 minut. Så jag tänker jag sätter mig precis intill och så kommer ni nog inte märka av det så mycket. Just det. Så. So we're going to switch every 20 minutes. Det är lite trångt vid det här första bänken så att det kanske är så. Eller om, får du plats? Jag klämmer in mig, men får jag ta vilken stol? Ja visst, gör det. Varsågod. Sorry. I was just making time. No, I was here. But I just thought it was 9:30. Okay. Terribly sorry, sir. No worries. Do we have an earpiece? Finns det någon där finns det ytterligare en. Thank you so much. Continue. Do you want me to take over? It's fine. I will just start. Continue. Yes. Så, då kan vi fortsätta. Varsågod, advokat Samuelsson. Tack. Förstod jag det rätt att du blev chef för corporate banking 2010? Yes, 2010 till 2015 when I was appointed as a CEO. Ja, precis. Från 2010 till 2015 och då blev jag vd. VD för Swedbank Estland. You became the CEO of Swedbank Estonia. Yes, correct. Yes. Stämmer. Du sa ordet country manager. Vad betyder det? So you said the word country manager. What does that entail? Swedbank is a large international group and it has subsidiary banks in various countries. So the subsidiary bank in Estonia had, according to Estonian law, you have management board. But in Swedbank Group sort of hierarchy, you are the country manager of Swedbank in Estonia. Jag var då
Ja, country manager, och det har att göra med att Swedbank är ett väldigt stort företag och som har många olika filialer i olika länder. Och just för Estland så var det så att det fanns en filial med sin egen styrelse, men inom hierarkin så sorteras det ändå under styrelsen för Swedbank allmänt. Jag vet inte om hovrätten hör bra. Jag har ganska svårt att höra tolken. Det blev bättre när du vred mikrofonen där, men du kanske kan sätta ytterligare lite närmare så att vi jag kan, har någonting här. om det är möjligt. Ska vi... The volume seems to be a problem here. Höja lite bättre där. Så. Ja, är det bättre nu? Nu är det bättre. Jag har inte heller något ljud förresten. Skulle du kunna säga någonting? Då fortsätter jag. Ja. Är det någon skillnad mellan titeln CEO och country manager? Jag förstår inte riktigt. Title of CEO and country manager. I don't understand. Can you elaborate? Är det samma sak? Or is that the same thing? CEO and country manager. Yes, it's the same thing. Det är samma sak. Okej. Då skulle jag vilja be dig att också översiktligt berätta om HRNR-portföljen som Swedbank Estland hade. Ursäkta, vilken portfölj? HRNR. Can you tell us a bit about the high risk non-resident portfolio that you had within Swedbank? Yes, I think it is very important to highlight that the high risk non-resident portfolio, as we currently refer, was one small portfolio among other business activities. And, jag tycker att det är viktigt att framhäva att just den här portföljen, HRNR, en väldigt liten portfölj inom bland många olika företagsportföljer. As I noted, I joined Swedbank or Hansa Bank in 1999, and in order to understand the context, Hansa Bank, as we knew it, was a result of a merger between Hansa Bank and Estonian Savings Bank, and that merger happened in summer of '99, which led to the situation where Hansa Bank had almost everybody's accounts in Estonia. It's the former savings bank system. So, wait a second. Som jag sa så började jag på Hansabanken 99, och bara för att ge en kontext så var Hansabanken resultatet av en merger mellan Hansabanken och Estonia Savings Bank. Det hände under sommaren 99, och som resultat så kan man säga att Hansa hade då alla kunder i princip i landet i och med att de tog över just Sparbankens rörelse. And that results the situation where in 2000, in the beginning of 2000s, or when Swedbank acquired the full stake, the market share of Hansa Bank in Estonia was minimum 40, but more like 60% whatever we did. Och det resulterade i en situation i början på 2000-talet när Swedbank tog över Hansabanken, att de hade en marknadsandel på 40 eller 60% beroende på vilket område vi pratar om. And therefore it is the large retail bank with almost everybody in Estonia has an account with us. And almost every sort of corporate customer. Det är då en stor handelsbank, och nästan varenda person i Estland hade ett konto hos oss, särskilt då företag. In the middle of 2000s, Hansa Bank together with Swedish parent Swedbank had a ambition to grow also the bank in Russia. And that resulted in a small number of Russian customers having accounts within Hansa and Swedbank later on.
Ja, i mitten ungefär på 2000-talen, de första 10 åren där, så hade Hansabanken tillsammans med Swedbank ambitioner att öka sina marknadsandelar i Ryssland. Och det ledde till ett litet antal ryska kunder hos Hansa eller Swedbank. And in the time when I stood in the position of corporate banking, there was a small portfolio of high-risk non-residents that were serviced in part of the corporate banking. När jag jobbade då på företagsgrenen så fanns det en liten portfölj, HRNR-portfölj. Can you repeat the last part of your sentence? There was a portfolio. There was a small portfolio of non-residents that were served that were serviced in corporate banking. Ja, som man då tog hand om inom företagsgrenen. När du säger liten del, kan du ange hur stor den var av bankens totala omsättning till exempel? You say that it was a small part. So can you give us an estimate on how large the share of the bank's earnings? Yeah, I understand. The market share of the banks is typically measured by the share of loans, and these customers had no loans. Vanligtvis så beräknar man marknadsandelen för en bank baserat på storleken på deras krediter, men de hade inga, den här gruppen. Yeah, they had some deposits. De hade då en del sparade medel. And they had their daily banking activities. Och sen vardagsbanktransaktioner. Fanns det både företag och privatpersoner i den här portföljen? Companies and private people in this portfolio. In Hansa Bank altogether there were both companies and private individuals. In corporate banking we served only corporate customers, and the private individuals were served in private banking, which assured personal oversight of these customers. Inom Hansa-banken så fanns det både och, alltså både företag och privatpersoner. Inom företagsgrenen hade vi endast företagskunder, och privatpersonerna togs om hand då inom den privata grenen. Så när du var chef för corporate banking, var du då chef över den del av high risk non-resident-portföljen som bestod av företag? Är det så jag ska förstå det? So when you were head of corporate banking, were you also in charge of this portfolio of the HRNR? Yes. Ja. Och de här företagen och privatpersonerna, var kom de ifrån? Non-resident, vilka länder kom de ifrån? People who were non-residents, where did you come from? Where did they come from? I think we can generalize that there were two key reasons the people from former Soviet Union chose Estonian Bank. One reason was that there is a Russian-speaking client service available. Allmänt kan man säga att det finns två huvudanledningar till varför personer eller företag från före detta Sovjetunionen väljer att skaffa bankkonto i Estland. Den första anledningen är för att det finns rysktalande kund. Förlåt, rysktalande? Rysktalande support, alltså kundtjänst. So the first one. Yes, and the second one being that 25 years ago, which we are talking about, Hansa Bank has a superior internet bank, which was accessible 24/7 anywhere in the world, and also it was in Russian language.
So there is a clear sort of competitive advantage versus Western European banks that had no online banking 20 years ago, 20-25 years ago. Och det här var ju då för 25 år och då hade faktiskt Hansa en väldigt avancerad internetbank som var öppet 24/7 och som man kunde ha tillgång till från hela världen och som fanns då på ryska. Så man hade en viss fördel på marknaden eftersom konkurrenterna inte hade någon internetbank på den tiden. Så om jag förstår det rätt så skälet till att de här kunderna ville vända sig bland annat då till Swedbank Estland, Hansa Bank Estland var att ni hade en rysktalande service och en ryskspråkig internetbank. And the Russian version of the online banking platform. Yes, that is correct. And one remark, this is not exclusive Russia. It is former sort of Soviet Union. It's also Ukraine, Kazakhstan, Belarus, other countries. Ja, det stämmer. Och bara ett tillägg, det gäller inte bara för Ryssland utan flera länder som ingick i Sovjetunionen. Så Ukraina, Kazakstan, Vitryssland. Och de här företagen som tillhörde den här portföljen, hade de ibland offshorebolag? They sometimes have offshore companies. Yes. Ja. Vilket var skälet till att de valde att ha offshorebolag? For having these offshore companies. In this question, one should not look sort of Russia as a separate sort of thing. I think the overall in the world's business before Panama Papers, the general paradigm was that it is legal to use various jurisdictions. It is legal to use various islands. And it is all legal, and this was advised also by audit companies, and other than that. So even up until this point, we have financial services. Wait a second there. Alltså inom ramen för den här frågan får vi inte bara titta på Ryssland enskilt, utan det var så inom affärsvärlden globalt. Innan Panama Papers släpptes så var det legalt att använda sig av olika länders eller önationers lagstiftning, och det var legalt och till och med rekommenderat av revisionsbolag. Yes, now we can change. Ja. Ja, det är din tur att fortsätta ditt svar. Du var inte klar. I think you wanted to answer some more, did you? Yes, I did. Ja, det är riktigt. Yeah, but after the 2016 Panama Papers, it may still have been legal, but it was not accepted by the financial community. Och efter 2016, Panama-dokumenten, då var det i och för sig fortfarande lagligt, men det var inte accepterat inom sektorn. Men om vi går tillbaka till varför de här kunderna ville ha offshorebolag. Vad fick du höra av dem? Varför ville de ha det? This was the modus operandi that the companies operated, and not only in former Soviet Union but also elsewhere. As I noted, financial services industry is typically gathered in Luxembourg and Ireland with no good reason. Ja, det var modus operandi. Man gjorde så. Det var inte bara i tidigare Sovjetunionen, utan det var så överallt. Om man tittar på den här finansiella industrin i Luxemburg. Luxemburg, what more did you say? Irland. Och Irland. Så de här kunderna, sa de till dig varför de ville ha offshorebolag någon gång? Fick du någon information från dem?
Till exempel ryska företag. Now I have to to specify the question if to me personally or to the bank. Nu måste jag fråga väldigt specifikt. Är den frågan riktad till mig personligen eller till banken? Ja, till banken, till dig i din egenskap av bankman. Bank representative in this case? Yes, as I noted, we had the bank had a million customers and about 100,000 corporate customers. So my personal exposure in the account opening was really limited or not existing. Då skulle jag bara, som jag har redan lagt fram, vi hade i banken 1 miljon kunder. Och kanske, i runda slängar, det var ju tusentals för all del företagskunder. Men mitt deltagande när det gällde just öppnande av kontot var ganska begränsat. But the bank in its procedure for account openings of course asked why and where and all the documents what were requested and what was stipulated in the internal regulation and also external why these were used. Självklart var det så att banken krävde vid öppnande av bankkonton att man fick reda på vad var anledningen, var man aktiv, och man krävde in alla dokument som behövdes och som krävdes enligt bankens rutiner. Och vad var anledningen då som de sa till banken? It is no secret and surprise that the Russian authorities historically have been behaving as they have, and what we have now seen also in direct onslaught on the war activities in Ukraine. Ja, det är ju varken en hemlighet eller någonting som kommer som överraskande utifrån att ryska myndigheter har betett sig på det sätt som de har gjort. Och det är ju också det vi ser i bedrövelsen i ukrainska kriget. Vi ser det ju direkt. And using the non-Russian jurisdiction for their business activities is also elaborately described in various books and so on. So this was a common practice to use international legal structures. Och använda sig av jurisdiktion, alltså icke-rysk sådan, det är någonting som är beskrivet som en modell för att göra affärer i flertalet skrifter. Och det var mycket vanligt att göra på det viset. Förstår jag det rätt då att du menar att de ville skydda sig mot den ryska staten? Yes. Ja. Och om vi går över då och tittar på hur bankens kontrollsystem vid den här tiden, säg 2010, när du blev chef för corporate banking, var uppbyggt när man onboardade den här typen av kunder. Kan du berätta om det? Yes, of course. The clients, the sort of high risk or the clients that were onboarded had to fulfill various documents. Ja, självklart. De klienter som bordades och som var i högrisksegmentet, de fick fylla i flertalet dokument. And before account opening they had to pass the specially designated committee. Och de skulle också gå via ett speciellt råd, en speciell gruppnämnd innan bankkontot kunde komma att öppnas. And this committee was also later at least 2 times used to review the existing customers and go through their documents again. Och den här arbetsgruppen, rådet, användes också åtminstone 2 gånger senare med syftet att granska företagens dokument även senare. Okay, but once the account was opened for the customer, then there was twofold screening and monitoring of all the transactions. Och sen när kontot väl var öppnat för kunden, då var det en dubbel
screeningverksamhet, en övervakning kan man säga av transaktionerna som gjordes. One screening methodology was screening, which is pre-trade monitoring that was designed to reject the payments, ingoing and outgoing payments from the sanctioned entities. En metod för screening var pre-trade. Det var en övervakning vars utformning hade som funktion att neka både in- och utgående betalningar från de delar som var bedömda som sanktionerade. The other screening methodology was monitoring, which is post-trade. And monitoring was based on various scenarios. Den andra metoden var post-trade. Och det var baserat på flera olika scenarion, en övervakning. And one of these scenarios, as I've learned, was also the payments in and outgoing to the bank and from the bank of high-risk non-residents. Och ett av de scenarierna som jag fick reda på, det var in- och utgående överföringar mellan banken och hög risk, icke folkbokförda i landet. What I have later also figured out that how effective the system was, it was characterized that between 400 to 600 trades were filtered out per week for high-risk non-residents, which the client executives had to comment or provide additional information. Och jag fick reda på efteråt hur pass effektivt det här systemet var. Det var nämligen så att per vecka så var det mellan 400 och 600 bankrörelser, bankhändelser som filtrerades ut av det här systemet som berörde den här high risk non-resident segmentet. Och då så var deras företagsledare tvungna att komma med en kommentar och bringa lite ljus i frågan. Vad var det för typ av verksamheter de här företagen bedrev, typiskt sett? Typically they were trading some sort of either materials or goods. They were trading companies selling the goods from, basically exporting from their original countries, which is Russia and Ukraine, to the West. Ja, typiskt sett så var det trading, alltså det var frågan om handel. Det kunde vara någon form av material eller varor som såldes, exporterades från deras ursprungsland då, till exempel Ukraina, Ryssland. Och vad var det för typ av banktjänster som Swedbank Estland tillhandahöll då till de här kunderna? Quite simple bank services, to be honest. It's daily banking. It is the payments, deposits small, and also currency exchange services. Ja, det var ganska enkla tjänster faktiskt, vardagsbanktjänster. Det var betalningar, det var olika depositioner och det var också valutaväxling. Nu är det så i den här rättegången att på grund av banksekretess får vi inte nämna några konkreta kundnamn. Vilket du förstås känner till. Men det finns ett undantag och det är företagsgruppen Carb One. Var det en av de större kunderna i den här portföljen? Yes, that is correct. Carva One and their affiliated companies, they made up, I think, more than half of this non-resident portfolio. Ja, det är riktigt. Carb One och deras filierade bolag, det stod för, skulle jag tro, mer än hälften av de här high-risk non-resident företagen. Och vad var det för verksamhet som den företagsgruppen bedrev? Excuse me? What were the activities, business activities within this particular corporate group?
They are the second largest off-taker of coal from Russia to West, and their clients included various countries, majority of the countries in Western Europe, and they export. Ja, de var den näst största off-takern av was it coal? Coal, yes. Av kol från Ryssland till väst, och i deras kundkrets kunde man finnas, ja, det var väldigt många länder, det var nästan till alla i västvärlden. So the bank services were that the customers had to pay for the material or the coal, and then this was transferred to Russia to pay the salaries of the employees. Så banktjänsterna, det bestod i att deras kunder skulle betala för materialet eller för kolen, och sen så skulle de medlen i sin tur överföras till Ryssland för att bekosta löner. Vi har ju fått en del skriftliga handlingar från dig under våren 2024 som du har skickat till oss. Det vet du om. Och en del av de handlingarna beskriver hur övervakningen av den här high risk non-resident portföljen gick till. Bland annat har vi fått ett svar som jag tror du har skrivit till Estlands finansinspektion. Vet du vilket dokument jag syftar på? I am pretty sure I know, yes. Ja, jag känner mig ganska säker på att jag vet det, ja. Jag kanske kan visa första sidan på en maskad version här. It is, however, a classified version. Se om det här fungerar. See if it works. Det är den längst ut. Det är den jag ska vara i. Dator står det. Det måste ju vara där. Det kan ta någon stund innan det sätter igång här. Här händer det något. Så ja. Det är det här dokumentet. This document. Yes. Ja. Det har vi fått från dig, eller hur? Yes, you did. Ja, det är riktigt. Det fick ni från mig. Är det du som har skrivit svaret här till Finansinspektionen? I signed this, but it was written by with a team, with the colleagues. Jag skrev under det, men det skrevs av en grupp medarbetare. Här redogör ju ni då på en ganska detaljerad nivå för hur AML-arbetet i Estland har sett ut under årens lopp. Och utan att gå igenom dokumentet vill jag fråga dig om du anser att det på ett korrekt sätt beskriver hur ert AML-arbete i Estland gick till. Sorry, I missed your first. Förlåt, du missade första biten. Ta det igen. The translation. Ja, we better take it again, just to be sure. Ja, frågan var om jag utan att gå in i detaljer i det här dokumentet, om du kan uttala dig om du tycker att det här dokumentet på ett korrekt sätt beskriver hur ert AML-arbete i Estland gick till. Yes, absolutely. Ja, absolut. Jättebra. Om vi då går vidare så har ju vi förstått, tror jag, alla som sitter här i rätten, att den här high risk non-resident-portföljen kom att reduceras kraftigt längre fram. Kan du med egna ord berätta om hur det arbetet gick till och börja med att berätta varför ni gjorde det? Yes.
You're correct. In this letter, we elaborately described to Estonian Financial Supervisory Authority the steps we were taking to downsize the portfolio. Ja, du har helt rätt i att vi beskrev här noga för estniska myndigheter vilka åtgärder vi vidtog för att krympa portföljen. You will also see from that document that the first decision to start to downsize the high-risk non-resident or sort of non-resident portfolio was taken in March 2016. Du kommer också se, eller ni kan se i det här dokumentet, att de första beslutet att trappa ner på high-risk non-resident-portföljen, eller ja, överhuvudtaget non-resident-portföljen, det beslutet fattades i mars 2016. Var det du som låg bakom det beslutet? I can say so, yes. Det skulle jag kunna säga, ja. Varför gjorde ni det här? Between all of you, why did you do this? As noted previously, we had a conversation about using offshores, but that is even less important than what happened in 2014. Ja, som det var tidigare så nämndes det ju, vi talade här om offshores, men det hade mindre betydelse jämfört med det som skedde 2014. In 2014, in February, Russia organized the annexation of Crimea. Ja, just det. The what of Crimea, sorry? Annexation. Thank you. 2014 i februari så organiserade Ryssland annekteringen av Krimhalvön. And also organized and started the war in eastern Ukraine. Och organiserade och inledde också krig i östra Ukraina. This has led to fundamental change in geopolitics in Europe. Vilket ledde till fundamentala förändringar i Europas geografiska politik. Russia has violated the Helsinki Accords. Ryssland hade brutit mot Helsinki-avtalen, eller Helsingforsavtalen. And for very right reasons, number of Russians have been sanctioned by European Union and United States. And sorry, for what reasons did you say? For very good reasons. Och på mycket goda skäl så var det många ryssar som kom att uppleva sanktioner från EU och från USA. So up until 2014, this global sanction list, which OFAC, which is the American agency, ran, this included mostly bin Ladens and equivalent. Fram till 2014 så hade den här sanktionslistan som heter OFAC, den hade framförallt, där hade typ bin Laden och liknande namn funnits med tidigare. But from 2014, the world changed and the sort of sanctions and all these topics came to our borders. Men från 2014 så förändrades världen och den här typen av sanktioner och liknande ämnen, det kom även innanför våra gränser. This led to conclusion that being the sort of geographically in the bit, this led to the conclusion that there is no space for low-risk retail bank, which I described previously. No risk for low retail bank. And this led to the conclusion that that non-residents are not part of the low-risk retail bank. Thank you. Och denna situation ledde fram till slutsatsen geografiskt, eller hur ska jag säga, att man kom fram till att det fanns inte längre utrymme för non-residents, de som inte var folkbokförda, att rymmas inom en lågriskbanksektor. Yeah, and since there was a presentation in March 16 about this small segment in the management board, I instructed the team to start to downsize it and to come back
with specific measures, how and what and when. Och då var det en föredragning i mars 2016 och det var på management board, alltså på den nivån. Och då gav jag instruktioner om att man skulle börja trappa ner. Just to downsize, sorry. Gave the instructions to start to downsize. Yes, to start to downsize this business. Att man skulle börja trappa ner den här affärsgrenen. Hur länge höll ni på med den här nedskärningen? Downsizing go on. När var den klar? When was it finalized? I think we managed with more or less 1 year. Jag tror att vi klarade det på ungefär 1 år. Because in the same letter where we which you showed by the summer of 17, so 1 year and a couple of months, the number of the customers and the deposit volumes and etc. has virtually dropped to zero. Därför att i samma brev, det som visades här, så när det var framme vid 2017, sommaren, det vill säga 1 år och bara några månader efteråt, så var antalet både kunder och depositioner nere på i princip 0. Hur många high risk non-resident kunder hade ni kvar sommaren 2017? Kommer du ihåg det? By summertime 2017? I think the number is about 80. 80 tror jag det var till antalet. Vad stod de kunderna av? What were they? We didn't talk who are the high risk non-residents. Ja, vi pratade inte om vilka är. I would like to add for the court the definition. So by då vill jag bara lägga till för rätten vad definitionen för detta blir. Yes. The definition of high risk non-resident was based on the geography or domicile of incorporation of the entity or legal person. Definitionen HRNR, det var baserat på rent geografiskt var företaget eller enheten hade sitt säte. And the definition stipulated high risk non-resident is incorporated outside of EU and Norway. Och definitionen löd HRNR, det är att man då är baserad utanför EU och Norge. Minus undantaget UK, Malta, Cyprus, Luxemburg. Undantaget Förenade Kungadömet, UK, Malta, Cypern och Luxemburg. So Luxembourg entity is high risk non-resident according to this definition. Så enligt den här definitionen är då Luxemburg en sådan som skulle kallas för hög risk non-resident. Now to come back to your question, 80. Yeah. Out of this 80, half is foreign embassies. För att komma tillbaka till frågan, av dessa 80 stycken var hälften utländska ambassader. Then foreign investment funds investing to Estonia. Utländska investment funds som investerar i Estland. And some Estonian businessmen having shipping companies in Malta. Och sen även estniska företagare som har fraktbolag i Malta, på Malta. Kan man dra slutsatsen att eftersom ni reducerade den här portföljen så kraftigt så var det fel av er? Can you come to the conclusion, since you reduced the number of the entities within the portfolio, that it was wrong to... Var det fel av er att tidigare ha haft den här portföljen? To have it in the beginning, that it was wrong from the beginning to have such a portfolio. Sorry, I don't understand. Jag ska försöka formulera mig en gång till. Kan man av reduceringen, av att ni gjorde en reduktion, dra slutsatsen att det var fel av er tidigare när ni hade den här high risk non-resident portföljen? Skulle de aldrig ha onboardats? Should these customers never have been onboarded?
No, why do you say that? It is not correct. The world changed, so did adopt we. Nej, varför säger du så? Nej, det stämmer inte. Världen hade förändrats och vi fick anpassa oss efter förändringen. Hur var synen i Estland på före detta Sovjetunionen före invasionen av Krim? Before and the annexation of Crimea? Well, I think overall, up until the annexation of Crimea, with very few exceptions, everybody was thinking that Russia is becoming Western country. They are adopting democratic institutions, and they are going to sort of normalize. Jag tror, och då säger jag det lite allmänt, med några få undantag, att den allmänna bilden före annekteringen av Krimhalvön var att många trodde att Ryssland var på väg att bli en del av västvärlden. Att man införde demokratiska institutioner, att relationerna normaliserades, att de var på god väg. Then I think in 14 and subsequent 15, at least in the Baltic states, the masks were off. Russia has not changed, and they are not planning to change, never ever. Från 2014 och framåt, 2015, i alla fall i Baltikum, så fattade man att Ryssland inte hade förändrats och att de inte hade några planer på att göra så framöver heller. And in 2022, the most unfortunately, the masks came off for the rest of the world. Sen 2022, tyvärr blev det ju så att även resten av världen fattade det. I målet här förekommer en promemoria. Jag byter ämne nu, ska jag säga. Förekommer en promemoria som Vivica Strangert skrev i april 2016. Såg du den promemorian då? I think I have seen it. When exactly I don't remember, but for now I definitely have seen it. Tänkt visa den. Jag har sett den där. Jag vet inte riktigt när det var. I'm going to show it to you. There it is. It looks like this ja, det ser ut så här i maskad version. Känner du igen den? Do you recognize it? Yes. Ja. Du som vd i Estland, hur reagerade du när du fick ta del av den här rapporten? This report has, in my opinion, this report has subjective claims that were very severe, and I had to react them with the full sort of powers that I had in my possession. Meaning... Oh, wait a second. Ja, enligt min mening så innehöll den här rapporten subjektiva påståenden som är allvarliga, och jag fick reagera med all makt som stod till mitt förfogande, vilket betyder... To be very specific, this report has in multiple places the language that business area is breaching the internal and external regulations. För att vara precis här, i rapporten eller promemorian så påstås det att det finns flera regelbrott, både interna och externa. And why I reacted on it was there were two reasons. One is that business area, which is Baltic banking, which consists of two countries, cannot breach any regulation. One country can breach that country's regulation. These are different countries, different regulations.
Det som jag reagerade på mest, det var två saker. Det ena var då inom businessgrenen, och då pratar jag om Baltic Banking. Det består av 2 länders verksamheter, och de kan inte bryta mot regulations. So you said regulations, they cannot breach each other's regulations. You said countries can breach each other's regulations. The country can the country is subject to country regulation. The Swedbank och varje land måste ju förhålla sig till sina egna förordningar och regler. Yeah, but the business area is a sort of area in the paper. The business area cannot breach regulations. The legal entity in particular country can breach particular country's regulation. Men businessområdet då kan inte bryta mot förordningen. Så sorry, I don't follow you. You have to take that a bit slowly. Ursäkta, tolken behöver en förklaring för att kunna hänga med och tolka det här. Maybe I will finish my thought and then it becomes obvious. Okay. And the second problem I had, which is by far more important. Så andra problemet som jag hade är mycket allvarligare. That neither this report or any other reports that I have seen during past now 8 years, because this is 8-year-old report, have not pinpointed any of the laws that we breached and have not outlined any of the obligations the management board did not fulfill. Varken i den här rapporten eller någon annan rapport för den delen som jag har tagit till mig under de senaste 8 åren, för den här är ju 8 år gammal, har tagit upp vilken lag eller förordning som vi då skulle ha brutit emot. Det står inte heller någonting om vilka skyldigheter som inte uppfylldes av styrelsen. Vad gjorde du med anledning av den här promemorian? Yes, if the senior officer writes a report where the language is used that there is a even possibility of breaching the regulation, I reacted with very seriously, as I noted. Alltså om en senior anställd skriver en sådan promemoria och antyder att det skulle kunna finnas några regelbrott eller att regler inte efterlevs, så är det ju väldigt allvarligt, och sådan var också min reaktion. And I summoned the head of compliance in Estonia. Så jag kallade till mig compliance-chefen and head of legal in Estonia. Och vår chefsjurist i Estland. Yes, and I wanted them to go from the narrative to the specific things that we possibly have breached. Och jag ville få dem att vara med precisa i det här, att gå från den stora berättelsen till de specifika regler, förordningar som vi eventuellt skulle ha brutit emot. Because as a legally responsible management board members, you don't want to see reports where it's written that you theoretically breached something. Eftersom jag hade ansvaret inom styrelsen, så vill man ju verkligen inte se några rapporter om att man skulle ha brutit mot en förordning. Yes, and they came back with nothing. Och de hade ingenting att visa mig. And when I asked what is it? So what is this reference made of? Then the informal feedback was that this was written in order to that this was written in order to gain attention to this topic. Så jag frågade vad det här handlade om, varför det påstår sådana saker, varför gör man dessa referenser? Och det informella svaret var då att dokumentet hade skrivit för att
för att belysa ämnet. Rapporterade du till styrelsen i Swedbank Estland? Yes, I did. Det gjorde jag. Du har skickat ett protokoll till oss som jag vill visa dig. Som är från den 9 maj 2016. Det är bilaga 15 till vår andra bevisuppgift. Jag visar den här i maskat skick inför öppna dörrar. Är det här du menar? Yes. Här har vi då ett möte den 9 maj 2016. Och ni ser Vivica Strangert är med. Ser hennes namn där. Och du är där. Är det den här som är rödmarkerat du menar? Om du läser det. Yes, that is correct. Det stämmer, ja. Där det står Baltic Banking Compliance has reported about some shortcomings in terms of process, but Management Board has verified with Estonian compliance and legal units there is no breach of external regulations. That is correct. Ja. Det stämmer. Så är det riktigt uppfattat då att med anledning av Strangerts promemoria kontrollerade du med Estland Compliance och Estland Legal och fick svaret att ni inte bröt mot någon lag? That's correct. Okay. Stämmer. Ungefär samtidigt som den här promemorian kom så avslöjades ju den så kallade Panama-affären som du nämnde tidigare. Den avslöjades ju i april 2016. Och min fråga är om ni på Swedbank Estland undersökte om det fanns några kopplingar mellan er och Panama-affären. Yes, we did. Ja, det gjorde vi. Kan du berätta om den undersökningen? Yeah, I think the information requests came from all the directions, including headquarters in Stockholm, Estonian FSA, and if I'm not mistaken, also Swedish FSA. But vi fick flera stycken informationsförfrågningar, både från sätet här i Stockholm, ifrån Estlands finansinspektion och även ifrån svenska finansinspektionen, om jag minns rätt. We found connections with 20-ish, 25 plus minus clients that were connected to Mossack Fonseca in a way that they had been purchasing services from this law firm. Och vi hittade 20-25 kopplingar ungefär. Och dessa kopplingar bestod i att kunder hade då köpt tjänster hos advokatbyrån Mossack Fonseca. Och 20-25 träffar, är det mycket eller lite? 25 ties. Is that a lot or not? The total number of corporate customers we had was about 100,000. Ja, det totala antalet företagskunder vi hade då var ungefär 100 000. Så ditt svar? So your answer is, was it a lot or not? This is negligible. And det är ett försumligt antal. Under arbetet med att reducera den här high risk non-resident-portföljen träffade du då Andreas Hobelin. Andreas Hobelin. Yes, I did. Ja, det hade jag. Kan du berätta om hur du träffade honom och hur mycket du träffade honom? I met Hobelin first, I think it was February 17, so more or less year after we had started. Jag träffade Andreas Hobelin, jag tror att det var februari 2017, så ungefär ett år efter vi började arbetet.
And later he was quite frequently in Tallinn, and later we met a number of times. Efter det så hälsade han på oss flera gånger. Han var ganska ofta i Tallinn och det var flera möten. Vad gjorde han? Vad tycker du? I don't know exactly what he was doing, but he was supposed to help us in investigations of non-resident customers. Jag vet inte exakt vad han gjorde faktiskt, men han hjälpte oss inom ramen för granskningen av våra HRNR-kunder. Uppskatta hur många gånger du kan ha träffat honom. Estimates how many times you met? Dozens of times. Yeah, I cannot count. Less than 100, but more than 10. Dozens of times. Ja, många gånger, så flera dussin gånger faktiskt. Det är inte 100 kanske, men fler. Crime.se. Och jag vill att du berättar hur du uppfattade honom, hans omdöme. What you made of him and his judgment. He was always putting forward very big narratives, but very seldom motivated them with proper investigation. So he was acting like a rock star who comes up with a new song and then enjoys the fame of it. Ja, han var alltid väldigt snabb på att komma med en ny berättelse, men han motiverade aldrig sina berättelser, men med något riktigt material som han hade kommit fram till under granskningen. Det var nästan som en rockstjärna som släpper en ny låt och sen badar i publikens jubel. And quite number of times we had to spend our time and efforts to understand what he was trying to say and then invalidate his claims. Kan du ge några konkreta exempel? Det hände flera gånger då att vi fick lägga ner mycket tid och möda för att försöka att förstå det som han försökte att förmedla och även för att kunna säga emot hans påståenden. Kan du ge några konkreta exempel på det? Can you give us any examples for this? Yeah, there were a number of examples. I think the one that I have memorized quite well is one of the first meetings that we had with Mr. Hobelin, when he came up with a narrative in front of many people and said that your customer is affiliated with Putin's friend Rottenberg, who is sanctioned and everything. So någonting som det finns många exempel, men ett exempel som jag minns väl, det var under ett av de första möten som vi hade, och då kom han med en berättelse som han förmedlade framför många åhörare, att våran kund är faktiskt kompis med Putins kompis Rottenberg, som figurerar på sanktionslistor. And then, of course, we had to understand, and if that is the real match, and what happened, understand the situation, and possibly report to police and so on. Såklart så behövde vi förstå om det verkligen var fallet, om situationen faktiskt var sådan, och i så fall polisanmäla det. And during that investigation, we figured out that indeed there was a customer who had some assets in private banking. There was a customer who had invested assets in listed companies in Moscow Exchange. Och under vår granskning så hittade vi faktiskt en kund som hade medel, det var inom private banking, så en privatperson. Och han hade då börsnoterade
värdepapper på den ryska börsen. And Mr. Rothenberg obviously had invested also in that company. So there was a link. They were both investors in the same listed company. Och herr Rothenberg hade också investerat i samma företag. Så det var kopplingen, att de hade investerat i samma företag. And sad part was that also a number of Swedish investment funds had invested to the same listed company. Men det visade sig också att en hel del svenska fonder hade investerat i samma företag. So you see the difference. Either you claim that your client is affiliated with Rothenberg, which is what Hobelin did, and he did it all the time. Puts up this kind of claim. Your customers are linked with Rothenberg, which is really bad statement. And then if you go to investigate, you figure out that they have the investments in the same company, which is a completely different thing. Och här måste man ju ändå göra någon typ av skillnad. Alltså om man nu påstår att er kund har kopplingar till Rothenberg, vilket Hobelin påstod, och det är sådana påståenden som han kom med hela tiden. Och sen visade det sig under vår granskning att kopplingen består av att det fanns då en investering i samma företag som andra också investerar i. Så sådant händer flera gånger. Så det här var ett exempel, men du sa det var så här hela tiden. Vill du säga att det var ett mönster i hans sätt att arbeta? Yes, this was recurring pattern. Ja, absolut ett mönster som upprepades. Under det här arbetet med att reducera den här portföljen träffade du också Erling Grimstad? The scope of this portfolio. Did you also meet Erling Grimstad? Yes. Ursäkta, men nu kommer vi kanske in på ett ytterligare lite mera sammanhållet frågeparti här, om vi säger så. Så då kanske det är lämpligt att vi tar förmiddagens paus nu och så återsamlas vi om en kvart igen. Och han är väldigt, den här analysen, han var väldigt inblandad i det som hade skrivits. När han skrivit den här rapporten, när är den gjord? When was it done? I asked him to review and give me some comments. I didn't ask him to write a report. Ja, jag bad honom att se över det hela och kommentera till mig. Jag hade inte bett honom skriva en rapport. Yeah, but he did it in this spring, so a month or two ago. 2 months ago. Men han gjorde det nu här på våren, 2 månader sedan. De slutsatser han kommer fram till när det gäller innehållet i Grimstads rapporter, håller du med honom om dem? Anser du att de är korrekta? Yes. Ja. Hade du något möte med anledning av den här promemorian från sommaren 2017 med Birgitte? Yes, I had meeting with Birgitte and Mr. Grimstad, so it was 3 of us in Swedbank headquarters. Ja, jag hade möte med Birgitte och med Grimstad. Det var vi 3 på Swedbanks huvudkontor. Berätta om det mötet. It was a late afternoon meeting, but the meeting was summoned. Birgitte introduced that, yes, Mr. Grimstad, now when we have, it was after offboarding specific customer. Sorry. Did you say that Birgitte summoned? Or? I was invited to Stockholm. I don't remember who invited. So you said it was summoned? It was a meeting between Birgitte and Grimstad and myself, so 3 of us. Det var ett möte sent på eftermiddagen och det var kallat, det var Birgitte, Grimstad och jag vet inte riktigt vem som hade, men det var vi 3. And in the meeting, and the meeting took place after
the focus clients that Grimstad was supposed to help us in the project. Och mötet ägde rum efter fokusklienten, det som Grimstad skulle vara tänkt att assistera oss med. And the point of the meeting was that I was told that Grimstad had made a report, and now Birgitte emphasized that it is really important that we must carry on our work in AML. Och det som mötet gällde var Grimstads rapport. Att den hade skrivit så att jag fick reda på att det var väldigt viktigt, och Birgitta fick reda på att det var väldigt viktigt att jag fortsatte att jobba vidare med AML, which we did. Och det gjorde vi. Ja, det var det som var frågan. Gjorde du som Birgitte ville? So this was the question. Did you act accordingly to what Birgitta wanted? Birgitte's task was explicit. I want you to work very seriously on AML topics and to implement primecrime.se as much as possible and to review as much as possible, and so we did. Ja, uppgiften från Birgitta, den var väldigt tydlig. Jag vill att ni jobbar på med AML-frågor så mycket som det bara går. Att man implementerar så mycket som möjligt och att man ser över så mycket som det bara går. Gjorde ni det då? And did you? Yes, one example would include that this meeting took place in the summer of 17. Ja, ett exempel. Det här mötet, det ägde rum 2017 under sommaren. By the end of 17, we had implemented the scoring model for all the customers in not only in Estonia but also in other 2 countries. Och vid slutet av 2017 så hade vi implementerat scoringmodeller inte bara i Estland utan i ytterligare 2 länder. And that scoring model replaced the definition of high risk non-resident. Och den modellen ersatte definitionen för HRNR. Because the high risk non-resident definition, as I explained previously, was only one dimension, that was domicile. Som jag nämnde tidigare så den här high risk non-residence konceptet, den tog ju bara fasta på en av dimensionerna som var vad man var registrerad och vad man hade för hemvist. Whereas the new model had multiple dimensions, including customer owners, including customer volumes, products being used, counterparties and so on and so forth. Men den nya modellen hade flera dimensioner. Ägarskapsdimensionen, vilka volymer det var frågade om, produkter och även vad man hade för samarbetspartner. And this, if I remember correctly, the new model had 40 plus criterions in business customers or legal entities and 20 plus criterions in private individuals. Om jag inte missminner mig så hade den nya modellen över 40 olika kriterier när det gällde affärskunder och lagliga juridiska enheter och fler än 20 när det gällde privatkunder. And this was also something that we disclosed to, or we told to Estonian FSA when we had a meeting, and we implemented that change in 17. So this was one example. And this just helped to go much deeper. This also would open the topic that the Estonian company who has foreign owners, that they are also being screened as a non-residents and so on. Det var också någonting vi meddelade Estlands finansinspektionsmyndigheter i ett möte, att från 2017 så skulle det gå till på det här viset. Det är bara ett exempel att på ett sätt som skulle kunna vara till god hjälp. Men det innebar också att även estniska företag som hade utländska ägare skulle komma att granskas. Ja, om vi stannar där och tittar tillbaka på 10-årsperioden 2007 till 2015. Ja, det blir väl 9 år.
Har ni under den tiden haft någon kritik från Estlands finansinspektion? Sorry, do you mean 9 years up until 15 or from 15? 9 år fram till 2015 eller från 2015? 27 till 2015. Har ni då fått kritik från Estlands finansinspektion? 2007 till until 2015 we received critique from. I can only comment the time I was in the banking side, so from 2010. Okay. Jag kan bara svara från 2010 när jag var på bankingsidan. And through that time, and also not only up until 15 but up until 19, till I was still in the bank, I had not received any of the critiques from Estonian FSA or anybody else. Det var inte bara då till 2015 utan ända till 2019, så länge jag var med på plats, så mottog jag ingen kritik, vare sig från Finansinspektionen i Estland eller från någon. Var du med på möten med Estlands finansinspektion? Present in meeting with Estonian FSA? When? När? Ja, från 2010 och framåt. Yes, number of times. Ja, flertal gånger. Hur var samtalstonen mellan Estlands finansinspektion och Swedbank? Tone of voice like between the bank, Swedbank, Estonia and FSA. Very constructive regulatory discussion. Det var mycket konstruktiva diskussioner, samtal som handlade om regelverk. Gjorde ni under de här åren 2007 till 2015 regelbundet anmälningar till Estlands finanspolis? Finance police on a regular basis? I personally did not report, but the bank did. A number of times. Personligen gjorde jag inte det. Jag anmälde inte, men banken som sådan gjorde det vid ett flertal tillfällen. The regulation stipulates that there is a special reporting officer and he or she did. Det framgår av hur det är angivet att det ska finnas en särskild handläggare, en person som är ansvarig för det, och det var den personen som gjorde det. Kommer du ihåg om Baltic Banking bad revisionsbyrån KPMG undersöka AML-processerna i Baltikum? Yes, I remember, and we did, yes. Ja, det kommer jag ihåg, och det gjorde vi. Vad kom de fram till när det gällde Estland? To go back in time, I think that the audit was commissioned in 16 and it came late 16 or beginning of 17, I don't remember. Ska vi se om jag tänker tillbaka. Jag tror att revisionen kom att det var 16, så då borde den ha kommit i slutet av 2016 eller tidigt 2017. The report itself was close to 200 pages. Det var närmare 200 sidor i den rapporten. And it contained really valuable and motivated insights what we could do better. Och den inbegrep väldigt värdefulla och väl underbyggda insikter i vad vi kunde förbättra. Om du jämför den rapporten med Grimstads rapporter, vad säger du då? What would be your reaction? The KPMG report had from paragraph to paragraph mapping towards the regulation. And ja, den rapporten som vi hade beställt, den hade avsnitt för avsnitt. Och det var också baserat på hur regelverket såg ut. And also sort of conclusions what can be improved. Och det var också så att säga, det var slutsatser om vad som kunde förbättras. I think if I'm not mistaken, then the KPMG had also the report had a appendix. Om jag inte minns fel så hade KPMG-rapporten också den hade bifogade dokument
Som ett appendix. Appendix which contained the list of all the internal regulations as well as external guidelines and laws and everything. The list, which is the list of documents, contained 100 items. Och sen i detta appendix då fanns det listat samtliga interna regelverk att följa och även externt fanns guidelines och alltihopa. Det var över 100 sidor. In Grimstad report, nothing of this was present. I Grimstads rapport så fanns det ingenting sånt alls. Anser du med din överblick att Swedbank Estland hade allvarliga problem med sina AML-processer under åren 2007 till 2015? Would you say, with the overview that you can have, that Swedbank Estonia had serious problems in their AML procedures in the years 2007 to 2015? No, I don't understand where this narrative is coming from, because nobody has managed to stipulate any of the concrete problems that had been mapped against the laws. Nej, och jag vet inte var den här bilden kommer ifrån. Ingen hade förmått att lägga fram en tydlig bild av en överblick av de här problemen som de var. Nu går jag över till ett annat ämne. Jag skulle vilja be dig jämföra Danske Banks filials verksamhet i Estland med Swedbank Estlands verksamhet. Danske Bank's subsidiary in Estonia with Swedbank Estonia. Okay. I think I already explained the background of Swedbank's operations in Estonia, that are in essence rooting back about 100 years, the savings bank system. Jag tror att jag förklarade redan hur Swedbanks aktiviteter i Estland ser ut och att dessa baserar sig på en historia på 100 år från Sparbanken. Yes, so that is in essence the business model of Swedbank. Danske Bank bought their operations from Sampo Bank, which is the Finnish entity. Sampo in turn bought their operations from Central Bank, and that entity was called Omniva Bank. I don't remember the years, but it was about 2000 plus minus. Wait a second. Och det var då företagsmodellen som Swedbank hade. Danske Bank, det har att göra med Sampo Bank, en finsk bank som köpte excuse me, you have to go back. The Finnish bank bought the entity or Danske bought from Finns, Sampo. Så Danske Bank köpte Sampo ifrån den finska banken. Finnar. From Finland. Yes, from Finns. Yes. Okay. Yes. Doesn't really matter. What I would like to pinpoint is that the Finns bought the bank that was it was restructured by the Estonian Central Bank, and before that. Bank had its original name is Eesti Forex Bank, which was. Wait a second. Och den banken då var under företagsrekonstruktion via Estlands centralbank och hette då Eesti Forex. Forex. Yes, and the name stipulates that this bank was dealing with foreign exchange and with the predominantly foreign customers. Så Danske Bank. Från namnet ser man ju redan att denna bank jobbar med utländska medel och valutaväxling. Främst utländska kunder. Ja, och främst utländska kunder. So after number of ownership changes and name changes, in essence, the Danske Bank was the business that was initially established for foreign exchange and serving of the foreign clients.
Efter ett antal ägarbyten och namnbyten så kan man säga att Danske Bank var i princip det företag som hade att göra med internationella transaktioner och då även utländska kunder. Jag skulle vilja visa dig en rapport, eller ett pressmeddelande rättare sagt, från den 22 oktober 2018. Det är vår bevispunkt 383. Och det är ett pressmeddelande från Estlands riksbank. Kommer du ihåg om du var inblandad i att ta fram det här? I recall the process of having that press release really well, but of course I was not writing it. It was written by Central Bank. Jag minns hela processen kring att detta pressmeddelandet skulle formuleras väldigt noga, men jag skrev inte det själv utan det var centralbanken i Estland. But the background of this extraordinary press release in 2018 was that there was an article in Bloomberg that had that used the number which was extremely high. I think it was 1 trillion or was very high number where they got out of the air. And the narrative in Bloomberg, the article was that not only Danske Bank, which was already well-known scandal, but also all the others are probably doing something wrong in Estonia. Lite om bakgrunden till den här extraordinära pressmeddelandet 2018 var en artikel i Bloomberg. Och jag minns inte den exakta summan, men det pratades om en fantasisumma på 1 triljon eller så. Alltså något som är fullständigt taget ur luften. Och bilden som förmedlades var då ifrån Bloombergs sida att det inte bara var Danske Bank som var involverat i den här härvan. Och det visste man om, utan att det förmodligen även gällde andra banker också. And by studying in the Banking Association, by looking into the Bloomberg article, it was immediately spotted that the number is 2 times too high because it had added incoming and outgoing payments. But more importantly, we asked the central bank to provide the market shares of all the banks in Estonia to show that the foreign payments have been initiated by predominantly 2 banks. One is Danske and the other one is Versobank that has been license revoked because of AML. I alla fall när man granskade artikeln i Bloomberg så kom man fram till att den här summan var åtminstone dubbelt så högt än vad det borde vara. De hade lagt ihop både ingående och utgående betalningar. Sen vände vi oss till Riksbanken i Estland och bad dem om att ta fram siffror om marknadsandelar för att visa vilka banker som sysslade med utländska betalningar. Och då var det 2 banker som var de största spelarna, och det är då Danske Bank och Versobank. Och just Versobank hade förlorat sin licens på grund av undermåliga AML-processer. Är det här dokumentet som Riksbanken då tog fram? This is the document that the central bank provided then. Yes. Ja. Och om vi tittar då på de här tabellerna så har vi här, om jag förstår det rätt, då cross-border client payments initiated from Estonian banks. Och det är alltså från Estland till utlandet, eller hur? Cross-border client payments initiated from Estonian banks, which means payments coming from Estonia going to foreign accounts. Correct. Stämmer. Kan du förklara den här grafen? Can you explain this chart, please? Well, in the lines we have different payment volumes of different banks, so the different colors are
referring to banks in Estonia. Dessa linjer ska visa då betalningsvolymer för olika banker, så varje färg representerar en annan bank. Swedbank being orange. Swedbank är då den orangea linjen. And you can see from the chart that the market share of foreign payments from Swedbank is much lower than the market share of Swedbank in Estonian market. Excuse me, I didn't follow. It's much lower. The payment volumes which are Swedbanks initiated from the Swedbank, which is orange. And this is lower than the general market share. Correct, yes, yes. Och där ser vi ju att betalningsvolymen för Swedbank gällande sådana betalningar är mycket mindre till marknadsandelar än vad den allmänna marknadsandelen är inom Estland. And the chart makes sense. SEB comes the second as the second largest bank, and it overall makes sense. But red line, and I think it's black line. So the cross-border payments from Danske Bank were much higher than market share of Danske Bank in the banking market. Överlag så förstår man dessa siffror. SEB ligger under Swedbank eftersom de är näst störst. Det som sticker ut dock är Danske Bank, den röda linjen, och då den svarta linjen. Och den svarta linjen är Versobank. So this black line is Versobank, isn't it? Ja. Om vi då tittar på betalningar från utlandet till Estland. Är det samma mönster då? Yes, very, very similar. Ja, väldigt likadant. Och de publicerade även den här bilden. Vad visar den? No, it shows exactly what I was explaining previously, that Danske Bank's market share is less than 10% when it comes to assets or balance sheet. And it's substantially higher, close to, I don't see what's the figure, but it's substantially higher when it comes to payments. Det är det som jag förklarade tidigare, att marknadsandelar som Danske Bank har överlag är mindre än 10%. Men när det gäller just utländska betalningar så är det mycket, mycket högre. Nu ser jag inte den exakta siffran dock. Och när man tittar då på Swedbank jämförelsevis, vad ser man då? Swedbank, what can we see here? I would say Swedbank was fairly low market share when it comes to cross-border payments made. Jag skulle säga att Swedbanks marknadsandelar när det gäller utländska betalningar över gränsen då är relativt låg. Ja, jag går vidare till ett annat ämne. I september år 2018 så togs det fram en intern rapport av Swedbank Compliance på gruppnivå. En rapport som i den här rättegången kallas för septemberpromemorian, skriven av bland andra Andreas Hobelin och Håkan Bengtsson. Vet du vilken promemoria jag syftar på? I think so. Det tror jag, ja. Kan du idag komma ihåg hur många träffar när det gäller Estland man kom fram till i den här promemorian med hjälp av de här riskindikatorerna man hade valt? How many hits matches and that you find or were identified in this memorandum? If I'm not mistaken, the number was north of 900. Om jag inte missminner mig så ska det vara mer än 900. Kan du med egna ord berätta vad den här rapporten ledde till för arbetsinsats i Swedbank Estland?
Swedbank Estonia? This report led to a certain internal project which had a funny name, NEMO. But Den här rapporten ledde till en viss intern, ett visst internt, internt projekt som hette något roligt som var NEMO. Which was supposed to, in essence, offboard all of these hits. Och syftet var då allmänt att vi ska offboarda alla dessa träffar. Alla de här 900 plus träffarna. 900 plus matches. The report's preamble or the report stipulated that all of the hits should be offboarded unless exception is made by head of Baltic Banking, so my superior. Enligt rapportens förord, eller det som sades uttryckligen i rapporten, så var målet att vi ska offboarda alla dessa träffar. Om det inte kom ett undantag ifrån mina chefer på Baltic Banking. Ja, berätta om det arbetet i projekt NEMO då. Tell us a bit more about that work conducted within the project NEMO. Since I took the oath, I have to be frank. I think it's one of the most unprofessional projects I saw in my career in Swedbank. Eftersom jag har tagit vittneseden så vill jag vara uppriktig här. Enligt det som jag har sett så var det en av de mest oprofessionella saker som vi har gjort inom banken. There were, in addition to Swedbank compliance people, this report was compiled by external consultants, if I remember correctly. They were also from Norway. I don't remember the name of the some BDO or some. Yeah. So the consultants were used, and one of these consultants was supposed to, or he was participating in the meetings. He didn't understand anything what he was talking about or doing about. And just wait a second there. Så det var ändå personer som jobbar på Swedbank Compliance och även externa konsulter som togs in. Jag tror att de kommer från Norge. Jag minns inte något namn. BDO, något sånt. I alla fall så var en av dessa externa konsulter med under möten och han förstod inte vad han sysslade med. And the reason of using this harsh language is that they took some hypothesis or some mathematical sort of algorithms how they ended up of these customers. It's not only Estonia, it's the other countries as well. But they didn't validate, is that sort of actually working in nature or real life or not? Anledningen till varför jag är så krass i mitt språkbruk här är att de kom med en hel del hypoteser och matematiska algoritmer för att hitta dessa träffar, och det gäller inte bara Estland utan även de andra två baltiska länder. Men de har aldrig validerat sina hypoteser eller algoritmer. De har inte kollat om de faktiskt fungerar på fält. Och de här drygt 900 träffarna då, var det... Berätta om vad som hände framöver när ni arbetade med de träffarna. Since the owners or our headquarters or owners wanted them to go, then of course that was the direction. But there were some
clients and scenarios which just didn't make sense at all. And I would say by offboarding all of these clients would have looked as really bad sort of defense reporting, and that would actually prove that the bank has no clue what it's doing. So that's why we didn't offboard them. At least not. Instruktionerna som vi hade fått ifrån ägarna var ju att göra sig av med dessa kunder. Men det fanns en hel del kunder och scenarier som inte riktigt passade in. Vi förstod oss inte riktigt på varför de hamnade i den här gruppen. Men att då offboarda allihopa, det skulle ha sett konstigt ut helt enkelt. Som att vi inte riktigt visste vad vi höll på med. Har du några konkreta exempel på Do you have any actual examples? Yes, I try to avoid the customer names, but one example is that the algorithms looked for matches of our customers' transaction counterparties. So if our customer had made a transaction with counterparty who was in one of these well-known laundromat or whatever lists, or Mossack Fonseca lists, or whatever lists, there are a number of these lists. Then, since our customer had a transaction, was classified as bad, and that was the flag for offboarding. Wait a second. Ja, jag försökte ju att inte nämna några namn nu på kunder. Men i alla fall kan jag nämna ett exempel om då algoritmen har fått fram någon genom att hitta en koppling mellan då en av våra kunder och en transaktion som gick till en motpart som figurerar i något av dessa härvor. Russian Laundromat eller vad det nu är, Mossack Fonseca dokumenten eller någon annan list. Det fanns fler listor faktiskt. Då var det alltså flaggades den här kunden och vi skulle göra oss av med den och offboarda kunden. And there was no constraint of the time, so it could happen 10 years before. Sen fanns det inte heller några begränsningar i tid. Det kunde ha varit för 10 år sedan. So according to the hypothesis, we were supposed to offboard every car dealer in Estonia, because at least some point in the time they had received a payment from the offshore company or from the company who was in the list for buying some car. Så enligt den hypotesen så skulle vi behöva offboarda varenda bilhandlare i Estland eftersom de har fått en betalning ifrån något av dessa offshore-bolag, alltså som betalning för att någon hade köpt en bil. My favorite example is, do you know the handy tool Makita? Mitt favoritexempel, känner ni till verktygsproducenten Makita? I have the drill, it's good stuff. Jag har till exempel en borrmaskin, jättebra. So the 3 persons from Makita apparently was in one of the lists of the scandals. So the 3 persons from Makita stayed in one of the landmark hotels in Tallinn. So the hotel received a payment for staying of those 3 individuals. And I had a task to go and to offboard the hotel. Det fanns då 3 personer från Makita, och Makita var på listan, som hade bott på ett hotell i Estland. Och därför fick ju detta hotell en betalning från Makita, så jag fick ju uppgift att offboarda hotellet. And I refused to do it. Och det vägrade jag göra. Är det riktigt då uppfattat att bland de här 900 drygt träffarna så anser du att det fanns falska positiva svar? Yes. Ja. Kan du uppskatta utav de här 900 drygt,
Hur många var riktiga träffar? Your question can we only answer that they were matching to the criterions that were selected. So, but important, I think the important question is were they right matches? Yes. And was it right criteria? Syftar egentligen på vilka träffar man fick baserat på dessa kriterier som man hade valt att använda. Men den egentliga frågan är ju, eller det som är viktiga att veta om det var rättfärdigat. All the matches match the criterions, but is the criterion right to offboard the hotel? I don't think so. Hur många... Förlåt mig. Så dessa träffar... Vittnet åskådliggör problem på det sätt som du har gjort med den här hotellövernattningen. Using the example of the hotel, that was very good that you explained away. Yeah. Can you hear me? Yeah. Okay. Men det är viktigt att tänka på att man inte nämner företag som möjligen, vilket hovrätten i och för sig inte känner till, kan vara kunder i banken. Of companies that Understood. Clients. Understood. Varsågod, fortsätt. Alltså träffarna matchade ju kriterierna. Frågan är om det var rätt kriterier. Ja, och frågan är då, av de här drygt 900 träffarna, hur många var dåliga och borde ha offboardats? Given our lowered risk appetite, I think maybe tens or dozens of them, yes, indeed, we had to review and offboard. Majority of them not. Vi ville inte utsätta oss för någon hög risk, så med tanke på den riskbenägenheten så skulle jag säga kanske 10 eller ett dussin som vi faktiskt skulle offboarda. Ja, tack. Jag skulle då vilja visa dig några uttalanden som Birgitte Bonnesen gjorde hösten 2018 och vintern 2019. Och fråga dig om du tycker de återspeglar bankens verksamhet i Estland på ett korrekt sätt. Så med rättens tillstånd då så ska jag visa dig. Och det här är då taget från vår sakframställning här i hovrätten, det första introduktionskapitlet, PowerPoint-presentationen där. Då ska vi titta på sidan 79 först. Det här ska jag då säga är vår bevispunkt 2 som man ser. Och det är då från delårsrapporten som offentliggjordes den 23 oktober. Jag ber dig läsa där. Texten. Har du läst? Did you read it? Yes. Vilken är din kommentar? Anser du att det här på ett korrekt sätt återspeglar ert arbete i Estland med AML? Your work in Estonia, the processes correctly. I 100% agree with all the bullet points except one. Jag håller med till 100% med alla påståenden utom ett. The only one that is not yellow.
I think the systems in Estonia were better than in some other countries. Och det är punkten som inte är markerat i gult. Jag tycker att systemen i Estland var bättre än i andra länder. And if I may to elaborate? Yes. Om jag får utveckla lite. In the same supervisory council protocol that you showed 1 hour ago, there is a reference to KYC questionnaires. And I have clear memory that the other countries were collecting the customer questionnaires on the paper. Later the paper was scanned and it became PDF, which is nothing more than dustless archive. In Estonia, we started to implement KYC process that it was part of the internet bank, so you can actually process the electronic information. And in my supervisory council minutes, I noted that I think it was 60. Wait a second. I inspektionens protokoll som du visade för ungefär en timme sedan, då refererades det till kundkännedom blanketter. Och jag minns det tydligt att på den tiden så gjorde andra banker så att de hade pappersblanketter som kunderna fyllde i. Och att banken då skannade in dessa blanketter och de förvarades som pdf-er. Det arkiverades på det sättet. I Estland däremot så hade vi som en del av internetbanken för vana att ha digitala kundkännedom blanketter som en del av internetbanken. Okay, so as part of internet banking, yes, we had these digital tens of KYC. thousands of them being updated already by May 16, which was the council meeting. Och 10 000-tals sådana blanketter hade redan uppdaterats tills dess, alltså maj 2016 som är det relevanta datumet. But the rest is absolutely correct. Men resten är alltså helt korrekt. Vi tittar då på nästa bild, det är bild 80. Och då är vi på vissa citat då från analytikersamtalet den 23 oktober. Och det här är då uttalanden från Birgitte själv. October, these are claims made by Birgitte herself. I've read. Nu har jag läst. Uppfattning? What is your impression? Yeah, I very much subscribed what is written to the statements. I would like to underline the middle block that we are humble to recognize that with the bank only in Estonia, which had 1 million plus transactions a day incoming and 1 million plus outcoming, you will never be able to stop all the fishy transactions before. So we are humble to recognize that. And every time we detect something suspicious, we act. And sometimes we act very forcefully. Jag håller med till 100%. Jag skulle gärna vilja framhäva den mittersta raden kanske som börjar där "We are humble enough". Precis, vi är faktiskt så pass ödmjuka att vi anser att det är omöjligt att upptäcka alla konstiga, märkvärdiga transaktioner. Just i banken i Estland så är det över 1 miljon utgående transaktioner och 1 miljon inkommande transaktioner, och det är omöjligt att upptäcka allt där. Men så fort vi har upptäckt någonting så agerar vi, och ibland så agerar vi väldigt kraftfullt. Hade ni 2 miljoner transaktioner per dag ungefär? Yes. Ja. Och då menar du att det är omöjligt att granska alla, självklart? I think it is possible with I think it is possible to react
with the scenarios on the patterns and so on, and you might improve continuously in time. But to be able to react on 2 million transactions before they occur, or some of the transactions in money laundering form a pattern only later. So it is impossible for the banks to stop all of it. You just have to work continuously. Jag tror att det är möjligt att reagera på vissa scenarier eller mönster. Absolut, och detta arbete förbättras ju också med tidens gång. Men man kan inte granska 2 miljoner transaktioner och få fram de som är mindre bra innan de faktiskt sker. Ibland är det också så att ett mönster etableras först senare. Och då kan man reagera, men inte i förväg. But for avoidance of the doubt, 100% of the transactions were screened online before to making transactions to match the sanctions list. Men för att undvika några tvivelaktigheter här, alla, alltså 100% av alla transaktioner screenades online mot den här transaktionslistan. Ursäkta, det var sanktionslista, inte transaktionslista. Jag måste byta. Vi ska se här. Det är ungefär samma uttalanden, så att jag tar inte alla här. Jag läser det här. Det är från kommunikationsplanen, då bevispunkt 6. Yes, what about it? Det här... Vad var det med den? Förlåt? Ja, vad var det med den texten? Ja, jag undrar om du känner igen vilket projekt det här utmynnade i. I think it is the project Nemo. Ja. Jag tror att det är Nemo-projektet. Ja, och det har vi redan diskuterat. Om du läser här. Också från kommunikationsplanen. Yes. Ja. Håller du med att det här stämmer på Swedbank Estland? Yes. Ja. Detta? Stämmer det på Estland? Yes. Ja. Om du jämför det här uttalandet med den reduktion av ORNR-portföljen som vi gick igenom i morse, är det korrekt? Omfattas den reduktionen av den här beskrivningen? What do you mean stepping down? Vad menar du nedskärningen? Hur menar man? Ja, det var en dålig fråga. Det står ju att Swedbank have since a few years back tightened the criteria further regarding who can be a customer of Swedbank. Ja. Yeah. Ja, stämmer det med Estland? Yes. Ja. Ja. Och this has resulted in certain companies and individuals who do not meet the criteria no longer being customers of the bank. Ja. Till exempel Cabo One.
Yes, I think the key change behind these lines is that we further didn't accept the customers who had very low or actually no connection to Estonia. So small open economy, yes, the industrial companies selling all over the world, yes, but as a bank and Swedbank, which is a low-risk retail bank, we didn't want to have customers anymore who were not dealing with Estonia. Jag tror att den huvudsakliga förändringen som man kan ta fasta på här är ju att vi inte längre accepterade de samarbetspartners som hade en svag eller kanske ingen koppling till Estland. Om det var så att man opererade globalt, ja men då kunde det vara okej. Men eftersom vi var en lågriskhandelsbank så ville man inte längre ha dem som inte hade en förankring till Estland. De här uttalandena som gjordes i oktober 2018 i anslutning till Q3-rapporten i Sverige, uppmärksammades de i Estland då, hösten 2018? I don't remember, to be honest. Ärligt talat så kommer jag inte ihåg det. Nej, du har inget minne av det. What was noticed definitely was in similar time window was this Bloomberg and central bank this communication flow, and obviously it had its outcomes in the quarterly report. But Ja, det som definitivt uppmärksammades, och det var ju lite samtida, det var ju Bloomberg och centralbankens rapporter. Och det var ju lite samtidigt, och det fick ju också märktes i Q4-rapporterna. Men sen då i februari 2019 så sände Uppdrag granskning ett program i svensk tv. Ledde det till uppmärksamhet i Estland? Förlåt, ledde det till? Uppmärksamhet i Estland. Yes, that one got very much publicity in Estonia. Ja, det fick mycket stor uppmärksamhet. Kan du med egna ord berätta hur du reagerade när det här hände? Well, the whole narrative all over the media was that Danske Bank busted, now Swedbank the same. Sorry, Danske Bank busted? Yes, they are out of the market, their license revoked, they are bad, and now the Swedbank is also bad, and media liked that approach. Thank you. Ja, bilden i media var ju att Swedbank hade trillat dit, och nu är det samma. Förlåt, Danske Bank hade trillat dit och nu var det samma som gällde för Swedbank. Och det var någonting man gillade, den här bilden. Såg du själv programmet någon gång? I saw the fragments of the program but sometimes later, and but I didn't force myself to watch it on full scale. Ja, jag såg vissa delar av det senare. Jag tvingade inte mig själv till att se hela programmet. Blev du ombedd att kommentera delar av programmet för styrelsen i Sverige? Yes. That is also correct, but also the Estonian media. Ja, även det, men också i press och media i Estland. Och om vi tittar på styrelsen, vad bad de dig göra? During this February month, if I recall correctly, there was not only one program, there were several of them. Om jag minns rätt så var det inte endast ett program under februari månad, utan det var flera. And one of the first programs brought up the list of 50 customers, or list of 50. Något av de första tog fram en lista på 50 kunder, de 50.
And then later the message was somehow different, or that it evolved. So I was asked to discuss in the board of directors about these 50 customers. Och sen så var det så att budskapet eller bilden utvecklades eller på något sätt förändrades. Men det jag blev ombedd var att prata om de 50-listan. Det var det som var med styrelsen. Och vad ledde det till? What was the consequence of that? Vad kom du fram till när det gällde 50-listan? What was your conclusion concerning the 50 list? If I remember correctly, then majority of these 50 were belonging to one customer group. Om jag minns rätt så var det så att den huvudsakliga delen av dessa 50 hörde till en företagsgrupp, en koncern. And if I recall correctly, none of these 50 was active, or they were not the customers anymore. Och minns jag rätt så var det ingen av dessa 50 som var aktiva, eller ja, de var inte längre kunder. Och majoriteten tillhörde de möjligen det här stora kolföretaget i Ryssland? Big coal company? Yes, correct. Yes. Ja, det är riktigt. Känner du till om Swedbank Estland har haft någon koppling till Magnitsky-affären? According to my information, no, we did not. Enligt min kännedom så hade vi inte det. Känner du till att Uppdrag granskning påstod att ni hade en koppling till Magnitsky-affären? Yes. However, that is the job of the media, or it's their privilege to discuss whatever they want. Ja, det är ju medias uppgift, eller deras privilegium att tala om saker på det sätt de önskar. We have banking secrets and we don't comment the clients in this case. However, with Magnitsky case, I was told that we had done the investigation many years before and found no connections with Swedbank, and I think it was also reported to authorities. Vi däremot, vi jobbar ju med banksekretessen och vi kan då inte kommentera. Men just i Magnitsky-fallet så fick jag reda på att vi hade låtit undersöka det flera år tidigare och vi hade inte funnit någon koppling, och vi hade också att man hade inom Swedbank också meddelat myndigheter. Så vad hände med dig personligen och ditt jobb efter det här? Your job after all this, what happened? Sorry? What happened with you personally? Och ditt arbete and your job i banken? In the bank? With me personally, I left my job in the summer of 2019. Jag personligen, jag lämnade mitt arbete 2019 sommartid. Hur gick det till? How did that come about? That came about well, the February events, and then all the events and the investigations that were started against Swedbank, and we sort of resumed our normal work. Ja, det gick på till så vis att först det som skedde i februari, ja, alla de olika situationer som skedde, alla utredningar och så vidare gentemot Swedbank. Men sen så återtog vi mer eller mindre vårt normala arbetssätt. However, as you know, bank CEO Birgitte was let go in March. Som man vet så var bankens CEO Birgitte, hon fick gå i mars. And in June month, I was invited to, or I had a meeting with my superior, who was the chairperson of the Supervisory Council of Estonia. Och i juni så blev jag inbjuden till ett möte med min överordnare som hade överinseendeansvar med Estlands supervisions... Vad hette hon? Vem var det?
Charlotte Elsnitz. Då vet vi. Berätta. Yes, and then she summoned me and said that yes, they have now. She has received some reports. Which kind of things I was never told. Hon kallade mig och hon berättade att hon hade fått ta del av olika rapporter. Vad det gällde blev jag aldrig upplyst om. And then I had a meeting the day after. I had a meeting in Swedbank headquarters here in Stockholm with Charlotte, and one more gentleman was in that meeting. Nästföljande dag hade jag möte här i Stockholm på huvudkontoret med Charlotte. Det var ytterligare en herre närvarande. And he told that he's commissioned by the board to fix the reputation of Swedbank. Och han berättade att hans uppdrag från styrelsens håll var att ordna till Swedbanks rykte. And Charlotte told that she has a problem with me and some other maybe board members. Och Charlotte berättade att hon hade problem med mig och kanske några andra som också fanns med i styrelsen. This meeting took place in Wednesday or something, and I was summoned in coming Monday in Tallinn to another hotel to meet conference room. Den här sammankomsten var kanske på en onsdag och sen nästföljande måndag så var jag kallad att delta i Tallinn på en. Sorry, were you meant to be in a conference in Tallinn? No, in the hotel's conference room. Oh, thank you, sorry. Och då skulle jag finnas med på plats i Tallinn på ett hotells konferensrum. And then I was not told. Charlotte read the paper and basically announced me that I am suspended from the duties of CEO. And och det var inte så att jag egentligen fick höra det. Det var inte så att det sades till mig, utan Charlotte läste från ett dokument att jag entledigades från mina tjänster som CEO. Jag har en fråga här. Vem var det, Charlotte Elsnitz eller den andra personen som sa att de skulle förbättra bankens rykte, eller vad du sa? Eller? That was the other person, yes. Det var den andra personen. Vad sa personen i fråga? He said something like he's commissioned to fix the bank's reputation after all these scandals. Ja, han sa någonting i linje med att han hade fått i uppdrag att ordna till bankens rykte efter alla dessa. Och vem var det? I had never seen him before, but he introduced himself as a Björn Riese. Björn Riese presenterade han sig som. Jag hade aldrig sett honom tidigare. Okej, vi har väl möjligen några frågor kvar, men inte många. Vi hinner nog inte klart före lunch. Nej, och sen har vi åklagarens frågor dessutom. Så att, och klockan är nu precis 12, så att då gör vi så att då tar vi lunchuppehåll och då är det 1 timme och en kvart som... Ändrat oss, vi har inga fler frågor. Nej. Då ska vi se, men då får vi se då vad åklagarna har för frågor. Varsågod. Det har vi. Då ska vi se. Jag tänkte visa en bild från Erling Grimstans rapport den 10 december 2018 och den finns då i bilaga B sidan 261. Det här är en organisationsskiss har jag uppfattat det som. Kan du läsa på skärmen? Yes, I can.
Ja. Om vi tittar på din roll här så står det att Robert Kytte har varit CEO 2015, 2016, 2017. Det är riktigt. Stämmer den bilden här? 15 to 17, is that correct? Sorry, you were talking in the same time, so may I just ask you to finish and then you translate, okay, because I... Ja, vi får ta det konsekutivt för att han hör tydligen tolkens röst sämre. Because otherwise I will hear two things. Vi tar det lite långsamt så att lite... Ja. Okay, we take it slowly. Yeah, thanks. So I understood the question is if I see myself in the chart. Förstod jag frågan rätt om jag ser mitt eget namn där i tabellen? Jag kan förstå den lite. I'm going to enlarge it. Om du tittar lite översiktligt på den här bilden, verkar den stämma? Om du ser på olika nivåer i banken och vilka personer som har varit involverade på olika funktioner. Can you have a look at this chart now and just in general give us your impression if this is correct, that these are the people who were in charge or had these positions according to this chart? Yes, I know this chart really well, and there is very simple reason for that, because I made this chart. Ja, jag känner den här uppställningen väldigt bra. Anledningen till det är enkelt, det är jag som gjorde den här. This was our work in conjunction of looking one part of internal investigation that we did after Danske Bank negative media pressure and their employees modus operandi. And then we did the similar internal investigation with our people, and I didn't like the organizational chart that they were showing us in this work, so I did this myself. And Grimstad later has... Ja, vi inledde ju ett arbete, en intern granskning efter den dåliga uppmärksamheten i media som Danske Bank fick. Och jag gillade inte riktigt det modus operandi och de uppställningar som jag fick se under polisutredningen. Så då tog vi helt enkelt fram en egen. So I proposed to have this kind of chart, and later apparently I saw from the materials that Grimstad has copied it to his report. Så jag föreslog att vi borde ha en sådan typ av tabell, och sedan såg jag att Grimstad hade kopierat tabellen till sitt eget material. Längst ner så står Henry var här, och då står det att han jobbar för Corporate Banking Division, och sen slutar den där gröna färgen vid 2017 där. Kan du veta vad slutar han på banken? At the bottom you see the name of Henry Vaher. He was apparently involved in corporate banking, and you can see that the green bar stops in 2017. So what happened? Did he quit? Honestly, I don't remember why it exactly stopped in 17. I think 17 second quarter ended with offboarding of focus clients, and I think Henry Vaher took longer leave or something, so maybe that was the reason, but I don't remember 100%. Ärligt talat så vet jag inte riktigt varför den tar slut där under 2017. Men kvartal 2 var väl då som vi offboardade fokusgruppen. Och sen kanske att han tog en längre sorts semester eller tjänstledighet. Jag vet faktiskt inte dock varför det blev så. Så du minns inte här och nu när du vittnar om varför han slutade? So you don't recall now, as you're testifying, what the reason was for him apparently stopping his work with you?
He definitely continued in the bank, but maybe I don't remember what was exact reason why he was not the head of subdepartment in the chart. So unfortunately. Okay. Han fortsatte ju jobba på banken, men jag minns faktiskt inte anledningen till varför han inte jobbade i den här rollen som chef på subdepartementet. Du pratade om varför du fick lämna banken, och kommer du ihåg vad var det officiella skälet till att du fick sluta i banken? We were talking about why you had to vacate your position at the bank. Do you remember what the official reason for your termination was? My personal, not Henry var här. Nu pratar du om mig personligen, vi pratar inte om Henry var här. Nej, jag pratar om dig, varför du fick lämna banken. Vad var officiella skälet? So why you left the bank? What was your official reason for you leaving the bank? I think it was given in the press release that I was told that investigations have reached a stage where I cannot continue as a CEO and I am suspended from my duties. Mm. Jag tror att det nämndes i pressmeddelandet att utredningen hade kommit till en punkt som gjorde att jag inte kunde fortsätta som vd och därför entledigades jag. Mm. Vi kan titta på ett pressmeddelande då. Det är från den 17 juni 2019. Och där kompletterade vi bevisningen med tidigare. Och det här är den engelska versionen. Och då ser du rubriken. 2019, this was additional piece of evidence submitted. You can see the heading here. Känner du igen det där pressmeddelandet? Do you recall this press release? Yes. Mm. Ja. Och här står också att det var Charlotte Elsnitz som verkar ha skrivit det då. It seems to be that Elsnitz was the author. Och det här är det här skälet till att du fick gå då? Det som står här i pressmeddelandet. And is that the reason why you had to leave the bank? The reason that is specified in this press release? Once again, when I had a meeting with Charlotte, I was told exactly the same lines she was reading from the paper, that internal investigations are going on, and this decision to suspend is the consequence. I was not given any further information. Återigen, jag hade ju ett möte med Charlotte där hon läste från ett papper de här raderna om att den interna granskningen pågick och att beslutet hade tagits om att entlediga mig från mina uppdrag. Nu tänkte jag gå till projekt Clear och ställa en del fördjupade frågor kring det projektet. Now I'm going to talk about Project Clear and I would like to ask a couple of more in-depth questions. Då tänkte jag att du ska få se på en presentation som är gjord för Swedbank, och den är daterad den 30 mars 2017 och det är vår bevispunkt 3. I would like to show you a presentation that I made. Nu har du fått sidorna 40 till 71 framför dig. Då ska vi ta fram den där sidan. 40. Det här är sidan 40 då, bilaga B. Har du sett, om du bläddrar i det här materialet, har du tagit del av den där presentationen vid något tillfälle? I have seen very similar presentation, but that was dated to June 2017. Jag såg en likadan presentation daterad juni 2017. Okay.
Om vi går till sidan 45 och då pratar vi om bakgrund. Let's have a look at page 45. It's background. Känner du igen att du har tagit del av den informationen? Do you recognize that you have received or given this information? Yes, this slide is familiar, but once again, this was from materials and the similar presentation dated into June. But this slide is familiar, yes? Ja, den här sidan känns bekant, men återigen, den som jag har sett kommer ju från en presentation som hölls i juni. Men ja, det känns bekant. Mm. Vi ska gå till nästa sida som är sidan 47. Ska vi se. Där ska vi se. Fridörren där. Turn to the next page, which is page 47. Projekt setup heter den. The project setup. Det finns ju, som du ser, ett antal punkter. You can see that there are a number of points. Och du har fått en punkt där också. Vad innebar det då? Operativt ansvarig. And you were given a point as well. What does that mean? Operational responsible. Where is... Oh. Vad är det? Sidan 47. Page 47, sorry, point number 1. Yes, I confirm I have seen these slides later. And the project CLEAR was about offboarding focus clients, as it has been discussed also here. And I was tasked to be responsible for this offboarding. And offboarding, it has a, you enter customer relationship, there are certain procedures, you have to inform the customers, you have to do it according to the terms and conditions of the bank, and etc. Jag kan bekräfta att jag har sett det här, men senare då. Och jag fick uppdraget att hålla på med projekt CLEAR, och det handlade om att offboarda fokusgruppens kunder. Jag hade uppdraget att vara ansvarig för just den här offboardingprocessen, och det innebär ju att man avslutar kundrelationen med kunden, och det ska man göra enligt villkoren i avtalet. So first, if I continue, yeah. So first we secured the information in a way that we made sure which clients are exactly part of the focus group. Then det första som vi gjorde var att säkra informationen för att säkerställa att vi visste vilka kunder som tillhörde fokusgruppen. Then we, at certain agreed date, I don't recall exactly, but it was in the middle of the March 17, we sent out the letters according to the terms and conditions that we are closing their accounts, but I think it was 60 days notice. Mm. Sen satte vi ett datum, nu minns jag inte riktigt exakta datumet, men det måste ha varit någonstans i mitten på mars 2017 att vi skickade ut brev till berörda kunder om att vi skulle stänga ner deras konton enligt villkoren i avtalet, och jag tror att det var en uppsägningstid på 60 dagar. Then there was a meeting with Estonian FIU and with Estonian police. Excuse me, what's FIU? Financial Intelligence Unit. Så hade vi också ett möte med det estniska finans... det är inte inspektionen, vad kan det vara? Är det finanspolisen? Okay, tolken bör bara översätta det som han sa, och han sa använd en förkortning, och då får du göra detsamma. Okej. Då hade vi alltså ett möte med estniska FIU,
och med estniska polisen. Where we informed that we are going to start this kind of activities. Det var ett informationsmöte om att vi skulle inleda dessa aktiviteter. Yeah, because according to Grimstad, this was also dangerous and we needed to report for some reason. Enligt Grimstad så var det faktiskt farligt och man skulle anmäla det av någon anledning. Then I gathered the information for daily account balances of all these entities in focus group. We set up the special report, the daily basis account balances, to see the progress of money being transferred out. Sen sammanställde jag också saldot på konton för kunderna inom fokusgruppen. Men för att få en överblick över pengarna som gick ut. To be precise, the reporting was set up before we informed the customers. So when we already informed, then we had a picture at our hands. Bara för att förtydliga, denna rapport skrevs innan vi ens tog kontakt med en berörd kund. Så när vi kontaktade kunden om beslutet så hade vi redan en tydlig bild av situationen. And then what was the project all about is that Håkan Bengtsson, myself and Sven Kivistik, we held numerous hours in my office scrutinizing the transactions that were done when the monies were transferred out of the bank. Det som huvuddelen av projektet gick ut på att jag tillsammans med Håkan Bengtsson och Sven Kivisti spenderade otaliga timmar på mitt kontor och att vi gick igenom alla dessa transaktioner där pengar gick ut. And I think during that process we stopped number of payments and we made also reports to FIU. Under den här processen så stoppade vi också en hel del utbetalningar och vi gjorde anmälningar till FIU. And then in the end the accounts were sort of decreasing. Daily basis I sent this report to Jan Fekko. Så småningom så blev det ju färre och färre konton som påverkades och jag rapporterade tillbaka till Jan Fekko. And then before final closure of the accounts, before the final transfer, we held additional meeting with Estonian FIU and asked them that is there any reason why we should not stop these payments out of Estonia. Innan då konton skulle stängas permanent och innan den sista transaktionen skulle genomföras hade vi ett möte med FIU och frågade då, finns det någon anledning till varför vi inte ska stoppa dessa transaktioner, att pengarna inte ska lämna Estland? We got no negative feedback, so the funds were transferred out to Western European banks, and we closed all the focus group accounts in the middle of May 17. Vi fick inte någon negativ kommentar om det, så pengarna gick till konton i länder i västra Europa. Kontona stängdes allihopa då till slut i maj 2017. And when this was all over, we had a meeting with Estonian FSA, also described the project and concluded that we are continuing our work in AML. När det då var över hade vi ett möte med estniska FSA. Vi beskrev projektet och vi sa som en slutsats att vi fortsätter vårt arbete med ALM-processer. Vem har gett dig det här uppdraget? Who tasked you to do that? I think it was a meeting
where the project was introduced and tasked. It was a meeting with Birgitte and Hello Megas, who is also referred, but I would say that this came from the headquarters. Det var under ett möte, tror jag, när projektet introducerades. Birgitte var med, en annan person vid namn Omegas. However, wait a second, that the interpreter wasn't done. Men då tror jag att alltså uppdraget delades. However, the project as such was in this way set up, but the pattern of offboarding the focus clients, the decision of doing that was already done before in the local management body. So it was to be done anyway. So. Alltså, det var då projektet startades, men själva mönstret av att offboarda vissa kunder, det hade redan pågått ett tag inom då den lokala förvaltningsenheten. Har jag förstått det rätt här att du har inte tagit initiativ till att det här projekt Clear skulle dras igång med fokusklienterna? Did I understand you correctly that you didn't take the initiative in order to start that work with the focus? That is not correct. We have the board meeting materials that Carbo One Group must be offboarded, and there was a schedule attached to that decision. This project just put additional resources and accelerated the decision that we had been taking previously. Det stämmer inte. Alltså, vi hade ett styrelsemöte. Beslutet hade tagits att den här Carbo-gruppen skulle avbordas. Det fanns ett tidsschema också tillsammans med beslutet, och projektet kan man säga var då ett sätt för att tillföra ytterligare medel och kanske för att snabba på processen. Vem rapporterade du till? Who did you report back to? About what? Om vad då? Om resultatet, hur det gick. Vem var din kontaktperson? About the result, how it went, who was your contact person? I don't remember of having any sort of conclusive report. So what we did is what I explained, that on a daily basis on the accounts, so the balances of the accounts, we reported, or I actually reported to Jan Fekko, who was assigned to be a contact person from headquarters. And then when the accounts were closed, then we went to FSA and reported about the activities that we have done. I don't remember that we had done specific conclusion reports. Jag minns inte att vi skulle ha slutrapporterat på något sätt. Som jag sa så kollade vi ju på kontona på en daglig basis, och jag rapporterade också det till Jan Fekko som hade blivit min kontaktperson utsett av huvudkontoret. Och när kontona då hade stängts, då rapporterade vi också till FSA om hela projektet, men jag minns inte att vi skulle ha haft någon typ av slutrapportering. I would like to compliment. I remember actually I wrote at least some memorandums in the process also about the process, but what was exactly, to whom exactly, that one I don't recall, but I recall I wrote some summary as well in the process as well. Nu ett tillägg dock. Jag minns att jag skrev några PM under processen, om processen. Jag minns dock inte vem dessa var riktade till, men jag skrev några sammanfattande rapporter under det pågående arbetet. Och du tittar på punkten 3. Kan du läsa den? Du har ju den framför dig. Vem skulle göra den utredningen som det står där i punkten 3? Answer is that I don't know.
because when I saw this material was 2 years after I had departed the bank, or 3 years. So I didn't see this report when it is dated in 17. I saw it only in 22. Ja, mitt svar är att jag inte vet. Jag fick inte del av den här rapporten när det begav sig, utan det var 2 eller 3 år efter jag hade lämnat banken. Så jag såg inte det här 2017 utan 2022. Men var det inte tänkt när det här projektet dras igång att man skulle göra rapporter och att det skulle skrivas någon form av redogörelse för slutsatser? But wasn't it part of the project that you would write some kind of conclusion, conclusive report, as you said, and also summarize maybe the conclusions that what you've learned from the project? No, definitely not. I was one of the members of the project. I never managed this project. Nej, definitivt inte. Jag var en av medlemmarna i projektet, men jag var inte projektledaren. Om du tittar på sidan 52. Have a look at page 52, please. Du har ju sagt tidigare att du hade sett de här bilderna. Och längst ner står det draft report. Hur tolkar du det? No, I don't understand. What? Nu förstår jag inte. Vad? Längst ner står det draft report. Vad var det för någonting? At the bottom it says draft report. What was that? I don't know. Jag vet inte. Du har ju bläddrat igenom och du säger att du har sett den där presentationen i juni, uppfattar jag rätt, juni 2017. You skipped through this, and I said, if I understand correctly, you saw this report by June 2017. Sorry, If I understand correctly, you've skipped through this. You read through it and you saw by the end of June 2017. Was that correct? No, I said I have seen similar presentation, which is dated not March 17, but it is dated June 17. But Nej, jag säger att jag har sett liknande presentationer, men de var inte daterade mars 2017 utan juni 2017. And more importantly, I saw this presentation dated in June 17 in the year of 2022. Och vad som är än viktigare är att den presentation som jag såg, som var daterad från juni 2017, jag såg den 2022. Såg du någonstans i den presentationen då att Erling Grimstad hade gjort gällande att det fanns så att säga, problem med att följa AML-regelverket? And did you see somewhere in that report that that Grimstad allegedly said that there was problems in compliance with the AML regulations and rule works? I saw the Grimstad reports 3 years after I left the bank. And jag såg Grimstads rapport 3 år efter att jag lämnade banken. Vet du någonting om vilket bolag skulle betala den här undersökningen? Var det dotterbanken i Estland eller var det moderbolaget som skulle stå för den här genomgången? Do you know what company or unit was to pay for this investigation? Was the daughter company of Estonia or was it the mother company? No, I don't know. Nej, det vet jag inte. Har du någon minnesbild av att du har betalat Erling Grimstad hans fakturer för arbetet i projekt Clear? To your recollection, did you yourself pay Grimstad's invoices for his work in this investigation? Förlåt. Can you because what you asked is if I paid myself. No, I didn't pay Not yourself. No, Grim. The Swedbank in Estonia or Swedbank AB in Sweden. I don't know who paid.
Swedbank Estonia eller Swedbank AB Sverige. Jag vet inte vem som betalade. Men du vet väl om du har attesterat några fakturer som gäller Erling Grimstads arbete? But you would know, wouldn't you, whether you gave your okay for invoices concerning Grimstad's work? No. Nej. Sen så är det ett dokument som möjligtvis kan vara bakom stängda dörrar. Det är försvarets bevispunkt 94. Jag är lite osäker på om den drogs bakom stängda dörrar. Now there is a document that might have to be dealt with in camera. It is exhibit 94 from the defense. I believe it was taken in camera. Titta i den där lathunden. If you can find the dummy list. Det finns ett kundnamn där. Men det has a client name there though. Nu ska vi titta. Vi kan reda ut det. Let's see if we can solve it. 94, sa du det? 94? Ja. Ja. Verkar den ha varit då? Ja. Yes. Det är stängda dörrar. Men kommer det fler sådana saker eller ska vi ta det på slutet? Den kan vi spara då. So let's take that at the end. Sen finns det frågor som där risken är att Robert Kitt kanske måste svara med kunna. Now there are also questions where we might have a situation where the answers by Robert Kitt might include some names. Jag har 3 frågor i en del som så att säga berör sekretessfrågor och de vill jag nog ta nu då. I have 3 questions and they do touch upon confidential material and I think I would like to ask those. Först att vi tar en särskild inspelning på det. Ja, då gör vi så att då fattar vi beslut om stängda dörrar och då får jag går från åklagarna då till Robert Kitt. Varsågod. There were some more questions from the prosecutor to Robert Kitt. Please go ahead. Den där är väl hemlig? Is that not classified? Ja, den där. Nu ska du få 3 rapporter att titta på. Vi ska börja med en rapport från den 3 januari 2018 och det är bilaga B sidan 189 till 194. Now you will be able to look at 3 reports. First one being from 2018, January 3rd. And the interpreter didn't get the numbers. Man får bara, ja. Page numbers. Jag tänker bara visa första sidan. Den är okej att visa. I will just be showing you the first page, which is quite all right. Men du får framför dig helheten. But you do have it in its entirety in front of you. Har du sett den här rapporten tidigare? Have you seen this report previously? No, I don't think so. Nej, det tror jag inte. Du säger att du tror inte det. You believe not. I cannot confirm that I have seen this. Jag kan inte bekräfta att jag har sett den. Vet du någonting om den här speciella gruppen som nämns här? Group Compliance Special AML Task Force. Har du talat om den gruppen? Have you heard about this group? Have you heard mentioning of this group before? Do you know anything about this particular group? Sorry, what group? Förlåt, vilken grupp? Om du läser under själva det så Swedbank Estonia, då står det Department Group Compliance Special AML Task Force. If you read that. Och stycket under in beginning of. And also the following section in the beginning of, etc. Är det här och nu första gången du får höra om den gruppen eller har du hört talas om den tidigare? Is it here and now? Is it the first time that you hear mentioning of this group or not?
I think Mr. Hoberlin had various titles which he used during his job. So if he was a part of special AML task force, then I don't know what was in his agreement or any of the documents. Jag tror att herr Hoberlin hade flera olika sätt att beskriva sitt yrke som han använde i sitt arbete. Och om det här speciella, och när det gäller AML-arbetet och den här speciella taskgruppen, ja, jag vet inte vad det stod på hans kontrakt. Har du någon minnesbild av att du eller någon annan enhet i Estland, dotterbanken då i Estland, har varit behjälplig med att ta fram den här rapporten? Can you recall whether you yourself or any other unit from Estonia, from the daughter bank, if you've assisted in drafting this? No, I don't recall that I had assisted of drafting this. I think looking, there is a number of individual names and client names and very detailed information. So I sincerely doubt that I knew, or I sincerely doubt that I could have been able even to provide any information on that. Nej, jag minns inte att jag skulle ha varit med att jag på något sätt skulle varit med eller behjälplig i att skriva ihop detta. När jag tittar igenom så ser jag ju ett antal individer, namn, jag ser avdelningar och ja, den information som finns här gör att jag överhuvudtaget tvekar på att jag på något sätt skulle ha kunnat varit del av att sätta samman det här. Då ska du få se på en annan rapport här, och då är det en rapport från 12 juli 2018, det är bilaga B sidan 200 till 209, och jag visar bara första sidan. Showing you the first page of another report from July 12th, 2018, B209. I will be showing you on the first page. Du har fått hela utredningen då. I have, however, received the whole report. Har du sett den här utredningen? Har du tagit del av den? Have you seen the report? Have you been informed of it, or have you read through it? I'm not sure. Jag är inte säker. Because this is not a Nemo report. This is something else. Detta är inte en Nemo-rapport. Det är... No, I haven't seen. Nej, det har jag inte sett. Om du tittar där på summary, kan du bara ögna igenom lite grann och kanske ge oss en bild av hur du ser på den här informationen som kommer här. If you go to the summary, if you give it a quick read through, could you then provide us with your view on the information there? So. Har du någon kommentar till den här rapporten? Do you have a comment to this report? No, not really. Nej, inte egentligen. The only comment I have that this exactly confirms that if we found something, then we initiate it as a bank as a whole. If something was found either in media or some data leaks or so on, so the bank reacted and took time to investigate.
Inte annat än att det bekräftar att om det fanns någonting, om vi fann någonting som bank, då menar jag som helhet, om vi fann någonting antingen i mediapress eller någon dataläcka eller så informationsläcka, så reagerade vi på det på en gång. Men du hade ingen aning om att den här speciella gruppen hade fortsatt att jobba efter 2017 med att ta fram rapporter om kopplingar till Danske Bank? But you are not aware at all about that this group continued its work after 2017, putting together a report about links to Danske Bank? No, not in the format of group compliance, special AML task force, but definitely I understood that work is continuing, and the end result was, among other things, also the Nemo report, which we started to work later on. So there was ongoing work very clearly. Nej, inte på det här sättet. Att det skulle finnas inom compliance, att det skulle finnas en AML task group. På det här viset. Däremot så vet jag ju att vi arbetade vidare och resultatet av det blev ju bland annat Memo-rapporten som vi kom senare. Vi ska titta på nästa rapport från den 20 september. Bilaga B, sidan 210 till 223. Och jag visar. We shall look at is from September, and it's the 20th, the 210 till 223. Vad kände du till om den här rapporten? That one I know. Den har jag. So what do you know of that report? This is the report that triggered the project Nemo that we discussed before. Trigger, did you say that, sir? Yes. Det var den här rapporten som gav upphov till Nemo-projektet som vi nämnde. Mm. Vet du varför man gjorde den här rapporten? Do you know the reason behind this report? No, not directly the reason, but I think it's obvious that if Danske Bank in our market is license is revoked and because of AML and also there is an international scandal around this, then I think it's obvious that Swedbank also, as the largest bank in the market, takes an analysis and feedback, takes an analysis and retrospective analysis of its customer portfolio and transactions. And Sir, please. Nej, jag vet inte direkt vad skälet har varit. Däremot så känns det ju i en situation där Danske Bank, och det gällde vad som hände på vårat marknadsområde, och det är ett stort internationellt, det är som en skandal som rör det, och det gäller också AML. Då blir det också uppenbart att Swedbank som en av de absolut större aktörerna, att man analyserar bakåt, att man tar till sig av feedback. I'm sorry about the portfolios, sorry? That's where the interpreter interrupted, sorry. That you would analyze in retrospect and the feedback. The question was if I know the report and the background of the report, and the answer was that not directly, but it is quite logical that Swedbank also looks on the Danske Bank-related things. So ja, så frågan var om jag vet vad som var bakomliggande skälen till den rapporten. Det vet jag inte i detalj, men det är ju ganska logiskt att man från Swedbanks håll också tittar på kopplingarna till Danske Bank. Om du tittar där under background, this memo. You look there where it says background and... Du kanske kan läsa där. Och så tittar vi på den där noten 1. Perhaps you can read it and then footnote 1. Look at that, please. Fotnot 1, den kan du läsa själv där. Perhaps you can read it on your own. Ett påstående från mig, men det är väl uppenbart att det är så. Det här är en uppföljning av den rapporten du tittade på tidigare från 12 juli. I'm alleging now, claiming, I believe it's obvious, that this is a follow-up of the review that we were mentioning before. Yeah, it looks like it. Det ser så ut.
Var du involverad eller någon annan i din bank och dotterbanken i att ta fram den där rapporten? Were you yourself engaged or somebody else from your bank or the daughter bank engaged in putting together this report? I don't know. Det vet jag inte. Mm. När fick du ta del av den här rapporten då? When was it presented to you, this report? In September 18. September 18. Okay. December 2018, yes. Mm. December. September 2018. Okay. 2018. Hur fick du den? And how did you receive it? What way did you get it? Yeah, I received it via, actually I remember I received it via email and and then with a note that it is not allowed to be distributed to anyone else unless being explicitly allowed by the CEO of the bank. Jag fick den, kommer jag ihåg, via e-post och med instruktion att jag inte fick sprida den vidare och utan uttryckligt tillstånd från bankens vd. När du fick den via e-post, hade du fått någon hint eller någon förvarning om att den här rapporten skulle komma? As you received it via email, had you been given any hint, any sort of information on the fact that this report was on the way? I don't remember. I think we had a discussion with Håkan Bengtsson, continuous discussion, because he was really around and was helping us to investigate transactions on the customers. So he may or may not hinted that they are looking at Danske Bank. I just don't remember. We were continuously dealing with the Det kommer jag inte ihåg. Med Bengtsson så var det så att vi var i ständig kommunikation och han hjälpte till och var behjälplig med att analysera och gå igenom transaktioner och så vidare. Och det kan hända att han på något sätt hintade om detta, men det kommer jag inte ihåg. Har du någon kommentar eller vill du kommentera den här utredningen kring resultatet? Är det någonting du vill säga här? Do you have a comment? Is there something you would like to say concerning the results or this investigation? Yes, I think I already did. Ja, men det tror jag redan att jag har gjort. Okay. Följde du nyhetsflödet kring Danske Banks filial i Estland? Did you monitor the media publicity concerning Danske Bank Estonia? We had obviously the media monitoring that is taking all of the news that are coming on the banking market, that this is automatic process. Ja, vi hade ju självklart en mediaövervakning vad det gällde vad som fanns i media, även gällande Danske Bank, men det var ju en automatiserad process. Yeah, but I also know that whenever there was information available on certain like laundromats or whatever the OCCRP projects, from time to time they came as a packages like Panama Papers, then there was number of other things like that. Then all of these lists were scrutinized and matched against our databases. And I know this work. Men jag vet också att det fanns vissa sådana här, vad ska man kalla det, laundrum, så OCCRP. Det var som hela paket, om man säger Panama-papperna med flera. När det kom upp någonting som fanns på de här listorna, då blev det genast en träff gentemot våra databas. Tog du del av Danske Banks rapport och pressmeddelande den 19 som kom ut då den 19 september 2018? There was a press release on behalf of Danske Bank on the 19th of September 2018. Did you receive this or read through it? Do you refer to Danske Bank's own report or? Menar du Danske Banks egen rapport? Ja. Yes. Yeah, I think I received it, but I definitely didn't read it. Jag tror att jag mottog den, men jag läste den med säkerhet inte. Okej. Okay.
Varför läste du den inte då? And why did you not read it? It was, if I remember correctly, there were two documents, both were 200 plus pages, compiled by special lawyers. So it's the legal text for 400 pages. So I just trusted my colleagues who went through it. Ja, minns jag rätt så var det 2 dokument på över 200 sidor vardera. Och det var sammansatt av lagkunniga, av advokater. Så att ja, det var över 400 sidor juridisk text. Så det överlät jag på mina kollegor och så litade jag till dem. Då har jag en sista fråga, sen vet jag att min kollega har några frågor. I have one final question and then I shall give the floor to my colleague. Vet du om Swedbank AB, huvudkontoret, moderbolaget, gjorde en egen dansk bankutredning? Vet du om Swedbank AB gjorde det? Do you know whether Swedbank AB, being headquarters, the mother company, whether they conducted their own investigation of Danske Bank? Are you aware? No, I'm not. Nej, det vet jag inte. Du har ingen aning om det? No idea. Då vill jag att du ska titta på en tidningsartikel och då får jag be. Det här är då Dagens Industri den 4 oktober 2018 i storprotokollet sidorna 180 till 182. Och det räcker med att jag visar första sidan där och får jag be att tolken läser det där för vittnet. Please take a look here then. This is Dagens Industri from 2018. It is October 4th from storprotokollet, the major protocol, pages 180, 184, and this is the first page, and I will ask the interpreter to read it out loud. Swedbank hides results of their own Danske investigation. Swedbank has been assisted by external expertise to go through transactions with Danske Bank for the years 2007 till 2015 in the hunt for dirty money. But the bank will not answer to whether this review resulted in any red flags. I think it is very clear that the reference being made is this very same report. Jag tänker att det är ganska uppenbart att det man hänvisar till att det är precis samma rapport. And I don't think the bank should and could give publicly statements about its customers. Och jag tror inte att banken vare sig borde eller kunde öppet ge några kommentarer gällande sina kunder. Ja, tack. Thank you. Hej Robert. Hej. Vi fortsätter med den här bilden. So we continue with the same picture. När fick du reda på att Swedbank hade gjort en egen dansk utredning då? So when did you find out about Swedbank's own investigation into Danske Bank? Latest when I received this report. Den 20 september. Som senast då när jag fick den här rapporten. Den 20 september alltså, som jag förstår det. That was the 20th of September, if I understood it correctly. I don't remember the date exactly, but September 18, yes. Ja, jag minns inte det exakta datumet, men någonstans september 2018, ja. Okej. Och vad tycker du om den här rapporten då, 20 september-rapporten som vi kallar den? So what is your opinion about this report? Let's call it the report of the 20th of September. As I told also previously, that I think report is made sort of methodologically, and the report is in itself fine. I mean, it gives you out all the flags that match preset criterions, and there are figures inside of the report. And I think you can see also from the conclusion that the criterions that are being used in creating in these reports are quite okay.
Som jag sa tidigare så är den väldigt metodisk och jag tycker att den är helt okej. Den listar ju alla varningssignaler. Den listar alla träffar enligt de förbestämda kriterierna. Och när man tittar på slutsatsen där man ser kriterierna så tycker jag också att de är helt okej att använda. Så du har inga synpunkter på hur dokumentet är, så här, kvaliteten på dokumentet och innehållet har du inga synpunkter på? So you don't object to the quality of the document, of its content? I do object on the, I cannot find so quickly, but I do object of the key conclusion of this report that all of these customers had to be off-boarded immediately. I cannot find it so quickly. Jag har faktiskt en invändning där, nu hittar jag inte det så här snabbt, men en av de viktigaste slutsatserna i alla fall är att alla dessa kunder genast skulle offboardas. Men i övrigt har du inga synpunkter då? And otherwise you don't have anything else to say about it. I cannot read it so quickly, sorry. No, as noted, I think the criterions to find these customers and to match all the risk indicators, which is done, it's methodologically really valid, and this is the bank what should do. The question is whether we should offboard all the customers that had transactions with Danske Bank clients at that point of time, 11 minus 4 years ago, 11 years ago to 4 years ago. So you had 10 years ago transaction. Do you have to offboard the customer? And this is from time to time practically unviable thing to do. So I think the conclusions as such were wrong. Ursäkta, nu hinner jag inte läsa igenom allting, men jag tycker i alla fall att kriterierna var helt okej, riskindikatorerna, också metodiken okej, men själva frågan om man verkligen då ska offboarda alla dessa kunder med hänvisning till att det fanns transaktioner från deras sida till eller från kunder hos Danske Bank och att det då gick tillbaka till 11 år i tiden, tycker jag att det kanske man kan ifrågasätta, och praktiskt är det kanske inte så rimligt att göra det. Okej. Då vill jag gå tillbaka till den pressrelease min kollega visade i början på förhöret från den 17 juni 2019. I would like to go back to the press release that my colleague showed you in the beginning of the examination. It's from the 17th of June 2019. Den är på skärmen. You can see på it on the engelska. screen in English. Och längst ner där är en liten markering så står det att today's decision is a consequence of the ongoing internal investigation. So you can read there at the bottom where you can see this comment symbol. Today's decision is a consequence of the ongoing internal investigation. Beslutet var ju då bland annat att du fick lämna din tjänst på banken. This decision entailed, among other things, that you had to leave, you vacate your role. That is correct, yes. Det stämmer, ja. Och då är min fråga, vad är det för ongoing internal investigation som man pratar om här? So my question is, what is this ongoing internal investigation that is mentioned there? Thank you for that question. I had the same question to the bank. Ja, men tack som frågare, för att jag hade samma fråga till banken. And I got no answers. Jag fick aldrig något svar. But I also would like to add that, that as a CEO of any company, I can be let go for the wrong choice of the tie or whatever reasons. So this is the discretion of the owners, and they decided to use their right
to let me go, so this is their job or their discretion and their responsibility. Mm. Som vd så kan man ju faktiskt få gå på grund av att man har valt fel slips just den dagen. Men det är det som ägarna får bestämma. Det är deras eget tycke och tänke, och de har rätt att göra så. Men man får inte alltid veta anledningen. Tittar du längst ner, sista stycket i det här pressmeddelandet. So have a look at the bottom, the last part of this release. Så står det, och då läser jag på engelska. It says, now I'm reading in English. As previously communicated, Swedbank has initiated an in-depth internal investigation with the help of external resources to investigate historical AML compliance. Oh, sorry. Ursäkta. Jag stannar där så, om du översätter. Ja, okej. Ja, det är klart. Det blir svårt att översätta kanske. Då blir min fråga, här står det att man tidigare kommunicerat att man har en intern utredning med hjälp av externa resurser. Kände du inte till det? Were you aware of, was it ever communicated to you that there was an internal audit or investigation with the help of external resources? Were you aware of that? Yes, of course. I knew since the beginning of the year, since this program in the February, that law firm Clifford Chance was hired to conduct the reviews and represent the bank's interest, and Clifford Chance also had their thorough report a year later. So I know that there were investigations ongoing. Ja, visst visste jag det. I början på året, i alla fall i samband med det här programmet i februari, så anlitades Clifford Chance, en advokatbyrå, att leda undersökningen, granskningen, och de skulle företräda bankens intressen här. Och det ledde också till en rapport som presenterades ett år senare. Mm. Och vad var den rapportens slutsatser då? And what were the conclusions in that report? That report was released in 2020, and it was also 250 pages. However, I took the time and read that 250 pages. Den här rapporten kom då 2020 och bestod också av 250 sidor. Den här gången tog jag mig faktiskt tillräckligt med tid för att läsa igenom rapporten. And I think the short conclusion was that there were also no breaches in the regulation, but of course many things could have been improved. Ja, som slutsats lite kort kan man väl säga att man inte kunde se några förseelser. Man skulle ha brutit mot regelverket, men att det fanns utrymme för förbättringar. Är det din tolkning av rapporten? And that's your interpretation of this report. That is my interpretation of this report, and if I may complement that with two statements. Det är min tolkning av rapporten, men jag skulle gärna vilja komplettera med två saker. One is that Clifford Chance, as a reputable law firm in US who conducted this thorough investigation, published a press release 2 years later, and you can see it from the document. I think Mr. Samuelsson forwarded to court that Clifford Chance was proudly advising Ural Metal and Mining Company in their syndicated loan in 2019. Wait a second. Clifford Chance är ju en advokatfirma med gott rykte från USA, och 2 år senare så publicerade de också ett pressmeddelande, och jag tror att det framgår av ett dokument som är ingiven till rätten. Och
där står det alltså bland annat att denna byrå var rådgivare till Ural Mining. What was the name of the company? UMMG. UMMG. So UMMG. So not only they didn't find anything in Swedbank, they considered owners of Carbo One reputable enough to onboard them as a clients for Clifford Chance. Så det var inte bara så att de inte hittade någonting att anmärka hos Swedbank, utan dessutom så tyckte de att det här bolaget hade ett så pass gott rykte att de själva tog in dem eller onboardade dem som kunder. And the second note I would like to make is that while my agreement was finally terminated in September 19, I got also the letter from the bank that they don't have any claims towards me at this point of time. Mitt anställningsavtal avslutades då i september 2019. I samband med det så fick jag också ett brev från banken om att de inte riktar några fordringar emot mig. Såg du presskonferensen som banken och Clifford Chance hade efter den här utredningen var klar? Did you see the press conference held by the bank and Clifford Chance after the investigation was concluded? No. Nej. Har du läst bankens pressmeddelande efter Crime.se. Clifford Chance utredning var avslutad? Did you read the bank's press release after the investigation by Clifford Chance was concluded? Yes, I think I did. I don't memorize what was in there, but I think I did. Ja, men jag tror att jag har gjort det. Dock minns jag inte innehållet, men jag tror att jag har läst det. Då skulle jag med rättens tillåtelse vilja åberopa det. Det är alltså inte del av, finns inte intaget i förundersökningen, det här pressmeddelandet. Men med anledning av vad vittnet nu säger så vill jag gärna åberopa det. Det finns inte någonstans i materialet i dagsläget. Nej, utan då får jag lämna in det. Lämnas in i så fall. Ja. If the court permits, I would like to refer to this press release. It is, however, not part of the preliminary investigation material. But due to what the witness just stated, I believe I wanted to make it part of this case, and the presiding judge just asked if it really is not submitted so far. No, it has not been submitted, and the prosecutor would like to do so now. Så med rättens tillåtelse då? So if the court permits. Åklagaren har det tillgängligt här nu, eller? Ja. So the prosecutor has got it available here, yes. Och då får jag läsa hela pressmeddelandet på svenska. Finns det på engelska? Jag har inte det. Kan det finnas på bankens hemsida? Ja. Behöver ju dels lämnas in och sen vill vi gärna ha ett bevistema också, men nu har vi ett vittne här så det är väl bäst att bara ställa en fråga till vittnet. Att förstå att det här lämnas in. Ja, jag kan göra så. Jag får lämna in det sen kan vi lämna in både svensk och engelsk version i och för sig. Okay, I'm going to submit the English and the Swedish version then. Men då vill jag läsa det som står längst ner här och som är rödmarkerat. Alltså, om det finns på engelska så vill vi att den engelska versionen visas för vittnet så att inte vi får den här viskningsleken. Att man översätter svenska till engelska så blir det inte likadant som på den engelska offentliga versionen. Det är det som är den officiella versionen. Åklagaren en engelsk version nu? Inte tillgänglig. So if there's an English version, bankens hemsida. Bara en sekund, tolka måste tolka, annars förstår inte vittnet vad det handlar om.
So if there is an English version, we want the prosecutor to show that one. We don't want to play a game of Chinese whispers here with the Swedish text being translated into English, and then maybe there is a mistake there. So if there is a version which you would like to prove. Okay, I started the device again, the recording device. Tack. Då blir min fråga. I det här pressmeddelandet så finns det en uppgift om att Clifford Chance rapport bekräftar bilden av ett misslyckande och att banken i sitt arbete mot penningtvätt inte levt upp till de krav som kunder, ägare och samhälle har rätt att ställa. So in this press release, it says the following: Clifford Chance report confirms the narrative of a failure. The bank's work against money laundering did not live up to the requirements that the customers, the owners, or society have the right to task them to live up to. Vill du kommentera det? Would you like to comment? I would like to refer what I said previously, that again the language is used that in the past there were some problems without any reference to any particular cases what has been done wrong. So this is clearly this is clearly narrative that has been used without any motivation. So what exactly is the expectation of the society that the bank had be doing? Jag vill referera till det som jag sa tidigare. Man använder samma sorts språk om att det fanns problem tidigare, men utan att referera till några specifika fall och vilka saker som var fel, vilka tillkortakommanden som skulle ha funnits där. Igen så ser vi samma bild som förmedlas, men utan någon motivering om vad som är fel och vad nu samhället förväntar sig. Så då fattar jag det, menar du att den här rapporten var dåligt underbyggd? So from your answer I got that you believe that this report wasn't very didn't have the necessary motivation. No, not. Wait a second. The fundaments. I think I got it. No, I think the report. Very well founded, let's say. I think the report itself was very thorough, and it pinpointed to the various things that could have been improved. However, the press release is simplifying the narrative and pinpointing to past that is not substantiated. Mm. Jag tycker att rapporten i sig var väldigt noggrann, och det specifierades också olika saker som man kunde förbättra, men pressmeddelandet är väldigt förenklat och hänvisar till gamla saker som inte motiveras. Jag tror jag gör så att jag har inte fler frågor, utan jag ger in det på engelska och svenska. Då ska vi se. Var det någon avslutande fråga från försvaret? Ja, jag hade en fråga. Jag ska bara slå upp rätt ställe. Vänta en sekund, jag letar upp rätt PowerPoint-bild här bara. Just hang on there, I'll just find the right PowerPoint slide. Men frågan är, medan jag letar, följande. My question, however, is, while I'm looking, as follows. Minns du om Clifford Chance gjorde något uttalande
om de hade funnit några bevis på penningtvätt i Swedbank Estland. Can you remember whether Clifford Chance made any statements as to if they found evidence of money laundering concerning Swedbank Estonia? Yeah, actually, I do remember, and it's also important in the previous questions. Ja, jag minns faktiskt, och det är också viktigt i de tidigare frågorna. I think it was some days or weeks, a very short period of time before publishing their long report. Jag tror att det var dagar eller veckor kort innan man publicerade rapporten. They published a special sort of report or press release or statement. Var det en slags specialrapport som offentliggjordes eller ett pressmeddelande eller någon form av uttalande? That they had found some payments to the sailors who... Sorry, to... Sailors. On sales. The sailors. Sailors, oh. yeah, the people who are working in the ships. Yes. Yeah, they found some payments to the sailors whose address was marked Crimea. And therefore, this can be interpreted as making a payment to Crimea, which is sanctioned. And that's why they made a special statement. Just a moment, sir. Thank you. Jo, man menade då att man hade funnit betalningar gjorda till sjömän. Som var de som de hade adresser. De här sjömännen hade sina adresser på Krim. Och då menade man att det kunde tolkas som att man hade gjort betalningar till mottagare som var sanktionerade. Yeah, and that was specially made a statement, but the amounts of these payments to the sailors all together, if I remember correctly, they were something like $100,000. Not 100 million, but $100,000. Crime.se. Ja, så då gjordes det kom ett speciellt uttalande gällande detta. Men beloppen, totalbeloppen som hade betalats till dessa sjömän, om jag minns korrekt, var det $100,000, inte miljoner, men $100,000. Är det mycket i bankens värld? So in the bank sector, is this a significant amount? I think we saw we saw the payment volumes of the bank, so this is negligibly small. Ja, jag tror vi såg betalningsvolymerna som banken rörde sig med. Det här är försumbart lite. Kommer du ihåg hur många transaktioner som Clifford Chance analyserade? Can you recall how many transactions were analyzed by Clifford Chance? No, I don't. Nej. Då vill jag visa dig den här bilden. In that case, I would like to show you this slide if I can get it on. Ska vi bara sätta igång presentationen här? Det sitter så konstigt. Börja om. Nej, det kommer den. Det här är då ett citat från sidan 4 i Clifford Chance rapport, inte från bankens pressmeddelande. This is from Clifford Chance report. It's not from the bank press release. This is page 4 and it's cited. Och där på engelska då står det with forensic support from FTE Consulting, the investigation has analyzed over 30 billion transactions, approximately half of which are from the Baltic subsidiaries. Och är det en omfattande undersökning? Would you say that this is an extensive investigation? Yes. Ja. Kommer du ihåg om de hittade något bevis på att Swedbank varit inblandad i penningtvätt när de hade tittat på de här 30 miljarder transaktioner? Can you recall whether there was any evidence found that Swedbank was engaged in any money laundering after they'd looked through this number of, what, 30, what is it? 30 miljarder. Of 30 billions? No, I don't recall that Swedbank was found of any money laundering activities.
Nej, jag minns inte att man skulle ha funnit Swedbank delaktig i någon pengatvättaktivitet. Sista bilden jag ska visa är då tyvärr på svenska. Den är hämtad från sammanfattningen som Clifford Chance gjorde. Unfortunately, this last slide I will show you, it is in Sweden. It is collected from the resume and the Clifford Chance. Inte från pressmeddelandet från banken alltså. It is not from the press release on behalf of the bank. Kan jag be tolken översätta det här åt mig? But I ask the interpreter to translate this. As shown in detail in this report, Clifford Chance cannot, based upon the available information, reach the conclusion that Swedbank was involved in money laundering or that Swedbank, again, dealt with any client transactions being incomes from any illegal activities. Håller du med om den slutsatsen? Would you agree to this conclusion? Yes, and not only me, but also after 4.5 years of investigation, also the Estonian police has reached the same conclusion. Ja, det är inte bara jag. Efter 4,5 år av utredande så har även Estlands polis nått samma slutsats. Tack, jag har inga fler frågor. Thank you. No further questions. Då är det här förhöret avslutat. Då får vi tacka för att du hade möjlighet att komma hit.